Ja. Men om de har problem att få fram Ja, då. Jag vet inte vad de håller på med. Inget socker. Jag tänkte så. Jag ska kolla. Ja, så det är väldigt men jag har inte kolla det. Vad säger du? Klockan är ja, man hade ju gått igår, det var över 1% minus. Det är bättre i det. Det är alltid lite intressant att stänga. Man kan kolla Nordic Mines. Vad händer med dem? De är 28. Det blev flera stycken och bara blir Det kan ju vara säkert. Jaha. Ja, jo, det var ju det, men för sen så skulle anledningen att jag kontaktade någon för... Ja, vi hoppades ju på Det kunde du köra på landstider. Jag kör, jag precis ska gå in jag Trainer va? Nej, det skulle först kan man de vill ha smartfix Just det, den och sen där ska jag gå. ja, det var stoppwatch, ja just det, ja, det är god. Så ska vi ordna en stol för dig. Ja, det är du Fredrik? Ja. Tjena. Ja.
Men du har varit ordförande tidigare i sådana här. Absolut. Jag var styrelseordförande i gamla lokal. Nej, jag sätter mig. Tror man får sitta här? Ja, det sitter den där. Nej, nu kör jag en egen firma med en kollega. Jag kommer från Fylga som är lite mer känt. Du känner den här mannen förstår jag. Absolut. Han känner alla. Men det finns ju både kaffe och vatten. Kaffe. Jag får störa en gång till. Ja. Jag var omväg till kaffe. Jag var omväg. Kaffe och vatten också. Det vill man inte ha. Man ser hela en tjej och är liksom... Hallå? Hallå? Torbjörn Bygden. Martin Johansson. Hej Martin. Vi befinner oss i ett hörsal på Assets. Okej. Och det är väl ett 20-tal personer här då. Ja. Inklusive 4 personer från styrelsen. Det är Christer, det är Kari, det är Hans och Torsten. Ja. Tjena. Hallå. Så, Martin, jag skickar också en inbjudan till Vinod, Saradi och Salim. Ja. Jag svarar inte att de är på tråden just nu då. Nej. Men vi avvaktar väl lite stund. Ja, det fanns ju. Så kan det. Nej. Ja, det är så. Jag kan dela på, ni kan dela på en kanske. Kan du dela på en? Han har fått dem där.
Men där är det. Ja. Jag kan ta extra. Jag kan ta den. Okej. Ja, men då. Har ni agendan? Jag skickar vidare. Men det har vi också. Ni har den? Det är Agendan. Vi gör den. Ska du börja? Jaha, vi är lite sena, men vi kör igång kanske. Klockan. Ordinarie styrelseordförande är tydligen inte tillgänglig idag. Jag heter Hans Andreasson och sitter i bolagets styrelse. Välkomna till årsstämman i Nordic Mines. Jag förklarar här stämman öppnad. Vi ska välja en ordförande på stämman och föreslagen är Fredrik Zettergren. Kan vi välja Fredrik som ordförande för stämman? Ja, varsågod Fredrik. Då ska vi se, jag ska presentera mig först då. Jag heter Fredrik Zettergren. Jag är advokat, precis som Hans här. Jag har blivit ombedd att vara ordförande på stämman idag då. Och då hoppas jag att vi tar oss igenom det här på ett trevligt sätt. Förstås, såklart. Och den första punkten är upprättande och godkännande av röstlängd. Och då undrar om det är någon som är ansvarig för att ha upprättat en sådan här idag. Jag har en röstlängd här. Du har en röstlängd där. Och ska vi skicka den runt den då så att vi får koll på vilka som är här då? Ja, vi kan skicka runt den under tiden här då. Kan du inte kopiera den så vi får varsin? Nu har varsin. Då skulle det vara val av två justeringsmän då. Kan jag få förslag på justeringsmän? Jag kan föreslå mig själv då. Du föreslår dig själv. Och du Ja, händer. Åsa Westhagen heter jag, företräder Sveriges Aktiesparares Riksförbund här på stämman. Alltså, då ska vi se. Det var ditt namn. Åsa Westhagen heter jag. Westhagen till och med. Trevligt. Kan vi välja Åsa Westhagen som justeringsman? Ja. Utmärkt. Jag skulle vilja ha förslag på en till. Per Lundin. Per Lundin. Kan vi välja Per Lundin? Nej. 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 Jag står inte till förfogande. Du står inte till förfogande. Jag är på väg. Ja, då får jag med mig ett till förslag. Anneli. Anneli. Ja, just det. Ja. Kan vi välja Anneli? Ja, absolut. Anneli. Utmärkt. Och då är det en sekreterare också som vi skulle behöva till dagens stämma. Kan jag få förslag på det? Kan vi välja Torbjörn Bygdén som sekreterare? Ja. Då är du valt till sekreterare, Torbjörn. Ursäkta? Då är du valt till sekreterare på stämman. Trevligt. Så. Och då ställer jag frågan som punkt nummer 6 om vi kan finna att stämman är behörigen sammankallad. Kan stämman besluta att stämman är behörigen sammankallad? Ja.
Då går vi till punkten 6 och då är det som så att det har kommit ut en dagordning för dagens stämma. Och kan vi godkänna den stämman, eller den dagordningen för stämman? Ja. Ja, punkt nummer 6. Ja, Jag finns inte med på den här listan. du finns inte med på listan. Kan du lägga till dig? Ulf Brodén. Antal aktier? När börjar Det är så. Alltså det står fullmakt på mig och jag har inte gett någon fullmakt. Bra. Du har inte gett någon fullmakt. Nej. Likadant för mig, jag har inte heller gett någon fullmakt. Ja, Okej. Och mig också. det, precis. Det är därför jag står här. Jag försöker lösa det problemet. Ja. Det har blivit ett missförstånd här. Och sen det här med läskglasögon. Mm. Ska vi se. Då går vi till punkt nummer 7, framläggande av årsredovisning och koncernredovisning samt revisionsberättelse och koncernrevisionsberättelse. Herr ordförande, kan vi, Ja. har jag försökt berätta att vi återkommer till frågan om röstlängden? Så Ja, vi absolut. backar Ja. tillbaka och så när den är klar. Absolut. Ja. Tack. Exakt. Och det får man svara på tid. Och då är det någon i styrelsen kanske som föredrar den här framläggande av årsredovisning och koncernredovisning. Och föredrar den. Det första tog en Widén. Vad säger Torbjörn Widén? Jag har ju inte deltagit i framtagandet av årsredovisningen. Okej. Är det någon i styrelsen som kan berätta lite på den punkten? Okej. Har alla tagit del av den i alla fall? Jag skulle nog vilja att de drar lite grann ur årsredovisningen. Ja. Det borde finnas någon styrelse som kan ta det jobbet, tycker jag. Eller har ni skrivit på ibland? Ordförande, finns det en undertecknad årsredovisning här på stämman? Det är den här. Det är den här. Ja. Enligt det agendaförslaget vi skulle bidra. Så det är nog ingen som har förberett sig. Inga underskrifter? Nej, det är ingen som har förberett sig på att dra det. Ja. Du ska få nej till det. Så skulle du dra den där punkten. Nej, det har inte jag godkänt. Give a few highlights from No one. Okay. Because we thought we not were going to do that. We thought we not was going to do that. Do some highlights from the annual account. Can you do that? Try. I can do it. I can do No. Someone from the board knows what's been happening. Fick in you. Ja, det är framlagt i alla fall. Är det någon som har någon fråga till styrelsen då? Och så? Just det här, men är den verkligen underskriven? Då var frågan, kan Ja. vi få se en underskriven? För vilket datum är den underskriven? Var vår fråga. Ja, Vi har missat. Vi har inte lyckats. Jag kan väl säga som företrädare för styrelsen så kan man väl ingripa lite grann. Ja, årsredovisningen är påskriven. Den har cirkulerat runt och alla har skrivit på. Den är också överlämnad till revisorn. Naturligtvis det är en förutsättning för att revisorn ska godkänna den. Torbjörn som är ansvarig för förvaltningen av bolagets administrativa sida antar jag har den så att säga ihopsamlade versionen. När det gäller då en redogörelse för årsredovisningen så har den fast lämnats över till granskning. Tanken hade ju varit idag att vi ska ha styrelseordförande Vinod med oss. Han har fastnat i andra göromål tyvärr. Så att det blir lite svårt naturligtvis för oss att på stående fot redogöra för det som ni har fått fram här nu. Det som är på bordet där.
Däremot står vi självklart till förfogande att svara på frågor. Om det, att det finns några sådana kring det här gångna verksamhetsåret. Baserat på den årsredovisningsutkast eller förslag eller det som ligger på bordet. Så att säga. Men då måste jag fråga. Jag sitter som kassör i en bostadsrättsförening i Handen. Vi är 39 lägenheter. I den lilla föreningen, där går vi igenom årsredovisningen. Här har vi ett litet företag och du står och säger att du inte kan gå igenom årsredovisning. Vad är det här? Har du den inte med dig eller? Jag har den här. Ja, men då vill jag att du går igenom viktiga punkter i årsredovisningen. Det brukar vara normalt att Ja. man går igenom det. Det är inga konstigheter, det var bara att vi hade förberett att en annan person skulle göra det så att det blir lite off. Det blir lite improviserat. Vem var det som skulle gå igenom egentligen? Vinod som är styrelseordförande som inte är här idag. Ja, vad är anledningen att han inte är här idag? Vad är anledningen att inte Ryan är här idag? Att Ryan? Sarari eller? Ja, Sarari. Bakgrunden till det är väl helt enkelt att bolaget och dess verksamhet under senare tid har bedrivit. Det har ju inte funnits finansiering i bolaget. Det är svårt att Så Sarari har ju inte fått betalt under ganska lång tid. Och tyckte då att han kunde inte motivera att resa hit för det. He's on the phone. Yes, he's on the phone. So why don't you say that? Ja, det kan man. Det tycker man är väldigt logiskt. Om man så stor beslut som han gör i företaget. För det är väldigt rimligt att man kom hit. Kan man. Då borde man inte undvika det ansvaret. Det känns väldigt amatörmässigt. Ja, kan man. Man får fel bolag för alla. Vad är din position i styrelsen? Vad gör du där? Jag är en vanlig styrelseledamot. Vad har du för uppgifter då? Inget annat än att följa bolagets förvaltning på sedvanligt sätt. Och man kan väl säga att under den senare tiden så har väl styrelsens inriktning varit att säkerställa att bolaget hamnar i någon typ av trygg hamn. Det här året, om man ska berätta lite fritt hur det har sett ut från styrelseperspektiv, så kan man säga så här att det här sista verksamhetsåret har ju präglats framförallt av en ganska stor konflikt mellan tunga aktieägare. Det har i ganska hög utsträckning låst styrelsens arbete och gjort det ganska svårt att föra något konstruktivt och vettigt styrelsearbete. Och det i sin tur har väl lett till att det som styrelsen fått göra, det har ju varit fokuserat väldigt mycket på att hitta akuta lösningar på de problem som har uppstått under resans gång. Ja, men kan du gå Jag hade en igenom... fråga där då. Sen Anneli och sen får du fråga. Ja, jag ska ställa mig så alla ser mig. Jag heter Åsa Westhagen och jag företräder Sveriges Aktiesparares Riksförbund på stämman. Min fråga är helt enkelt till närvarande styrelseledamöter. Vill ni fortsätta att genomföra den här stämman eller vill ni ta den möjligheten som finns att helt enkelt ajournera stämman och fortsätta den vid ett senare tillfälle när ni känner er lite mer beredda att lägga fram de här handlingarna och gå igenom samtliga punkter om det är nu så att det har blivit något konstigt här. Vi kan ju ajournera den här stämman utan att behöva kalla den igen, men att komma överens om ett nytt datum då vi träffas och så får ni en ny chans då. Hur lång tid snackar vi om? Det är det handlar om. Man har ett antal veckor på sig, sen måste man kalla igen. Men man kan säga som så här att om man då säger att man ajournerar stämman, då är det också så att bara vi som är här idag får möjlighet att komma in. Man får inte komma in då och säga så här, men ja, då var det en dag som passar vi bättre, utan då är det så att säga, det är viktigt att när vi fastställer röstlängden här så är det vi som är här idag med våra röster som i så fall får tillfälle att återkomma då vid en senare tillfälle. Men ajourneringar kan vara långa och korta, det kan vara 5 minuter för att man ska hinna avhandla någonting, eller så kan det vara flera dagar. Så, men det viktiga är att när vi går härifrån så ska alla veta i så fall när stämman återupptas igen, så det ska inte vara någon oklarhet om det, utan det ska alla känna till då i så fall när stämman ajourneras till. Det var en fråga nu till styrelsen, så jag tänkte ordförande om vi kan kanske få ett svar till det innan andra får ställa sina frågor. Jag tänkte om det var någon fråga i anslutning just till det. Jag har en annan fråga i anslutning till det. Ja. Kan man inte ta telefonkontakt med personen som är ansvarig för det vi frågar om? Ja, någon skulle ha varit med på telefon, men det verkar inte fungera. Vad säger styrelsen om den framställda frågan om ajournering? Ja, för egen del känner jag väl att vi har en del frågor som behöver behandlas med av akut natur.
där det är viktigt att vi fattar beslut. Så att mitt förslag, jag tackar ödmjukast för förslaget. Det var konstruktivt och bra, men jag tror att vi får ju finna oss i att vi står här och då får vi försöka lösa problemen. Vi får finna, du är väl inte helt för att finna oss i, det är ju vi. Säger här som får finna oss i det, inte du då. Har jag fel? Jag vet inte riktigt varför du tar upp frågan. Nej, men vi får hantera situationen. Nej, men du kommer ju inte representera nu och så sen ska du gå igenom den här årsredovisningen. Och just nu säger du att vi får finna, nej. Du har gjort så vi får finna oss i det. Eller ni. Ja men det är ju så det är, visst är det så. Alltså, det är semantik, men fortfarande. Det är ni som för mig är det en vi får finna oss semantisk i det. fråga. Man kan säga så här att det finns säkert anledning att tro att det finns aktieägare som tycker att styrelsen har skött sig ganska dåligt under året. Nej men det handlar inte om det. Vi Och att vi snackar borde om vara det här bättre. mötet, vi snackar om Jag årsredovisning nu. Ja, Jag snackar inte om det gångna Jag året. försöker ge en kontext till den kritik du nu framför mot mig. Ja. Poängen är helt enkelt att idag hade ingen av oss på vår agenda att vi skulle dra det här. Det fanns andra som skulle göra det. Självklart har vi läst materialet, men jag har inte förberett en presentation och det här är ingen av de övriga styrelseledamöterna heller. Därför skulle det finnas andra som skulle ha den uppgiften idag. Nu är inte de här. Jag tycker inte att vi ska skjuta på stämman. Jag tycker vi ska försöka gå igenom det här så gott det går. Ja, du säger att en anledning till att fortsätta är att det finns några förslag som är nödvändiga att fatta idag. Man kan ju faktiskt göra så att man tar sådana beslut som anses nödvändiga att fattas idag och man låter man ajournerar andra punkter. Så att det blir, man startar igång idag, tar ett antal punkter och sen ajournerar man ett annat antal punkter då framåt. Så att de tas vid ett senare tillfälle och det vi ju kanske framförallt pratar om här det är ju framläggande av årsredovisningen eller hur som där vi uppfattar finns vissa brister. Just nu är det väl kanske framförallt i framläggandet, vi hade som sagt gärna sett ett original här också idag men det går väl att ordna kanske vid ett senare tillfälle medan kanske andra punkter går att fatta då med utgångspunkt ifrån ett behov som du säger, det kan vi kanske lösa sig allt eftersom vi går igenom dagordningen då vilka sådana beslut är. Jag överlämnar det till Stellan och fattar beslut. Får jag säga en sak? Det finns... Du får nästa fråga. Du ville säga något. Anneli ville säga något. Anneli. Ja, jag vill hänvisa till situationen i bolaget och de viktiga frågor som vi behöver fatta beslut kring. Därmed så röstar jag följer Hans Andreassons rekommendation att vi beslutar om detta här idag och inte skjuter på frågor in i framtiden. Ja. Jag har i min dator en påskriven årsredovisning från hela styrelsen. Det är så här. Men vad är själva originalet då? Och det ska finnas bestämt. Originalet, vi har inte tillgång till originalet här och nu. Det ska ju finnas på stämman. Ja, det här har skickats runt. Det här har skickats runt till människor i olika delar av världen för underskrift. Har du kopia kan vi skriva på det på nytt. Ja. Alla i styrelsen är inte här. Jag återgår till frågan hur pass viktig är frågan att få se signaturen på ett original. Jag är av en annan åsikt och en annan anledning till att jag är här idag. Och det är just de viktiga principiella frågor som vi behöver diskutera om framtiden. Och sen tycker jag, det är min egen uppfattning, att vi inte ska fastna i de formkrav kring hur ett original, en årsredovisning, signaturer etc. Jag tycker inte att vi ska behöva lägga mer tid på det, utan vi behöver fokusera framåt på dagordningen och de frågor som vi behöver besluta kring. Ja. Per Lundin heter jag. Förklaringen handlar ju om nästa punkt som handlar om ansvarsfrihet. Vad styrelsen gjort de skulle göra. Och de lägger sig platt på marken och vill inte ens prata om bolagets verksamhet under ett helt år trots att de sitter i styrelsen solidariskt. Det är därför vi gärna vill ha det här på och se att det uppfyller formaliga krav. Ja. Får vi fråga om det blev en röstlängd utdelad till oss så vi har en anledning och möjlighet att kunna se vem som representerar olika aktier och hur det ser ut. Ja. Hur röstförhållandena är på stämman. Ja. Vi har en närvarolista som felaktigt
riktigt har blivit en fullmaktslista. Så vi kommer att be om en paus. Och i den här pausen så får, eftersom jag inte vet när ni alla närvarande heter, så får ni komma och stryka er ifrån närvarolistan, och sen så har jag alla fullmakter vid sidan av. Så vi tar en paus för att lösa den röstlängden, den frågan. Ja, det är väl lika bra att vi gör det, för vi kommer inget vidare om vi vet hur röstförhållanden är. Vi kan ju se i och för sig om stämman kan rösta för eller mot ajournering då, eller delvis ajournering. Det finns 2 ajourneringar vad jag förstår begärda. Dels en kanske lite längre ajournering som innebär att man ska kunna, att bolagets ledningsstyrelse ska kunna återkomma och presentera i första hand, vad vi vet än så länge, årsredovisningen på ett kan man säga, adekvat sätt, så som normalt görs på en stämma. Men sen har vi ett yrkande, vad jag förstår, ytterligare om en mer kort ajournering som avser hur lång tid då som ni behöver, får jag fråga? Med anledning av röstlängden. Precis. Ja, det skulle vi kanske vara en kvart, 20 minuter, en halvtimme. Ja. Jag tänkte vi kanske ska dela upp de 2 så att det inte är samma beslut. Då föreslår jag att vi tar den där pausen på kvart. Man kan också säga då att om vi har 20 minuter på så har jag inga problem att läsa på verksamhetsberättelsen och dra den för er. Om det är bra. Det tror jag vore. Toppen. Då tar vi 20 minuter. Det är väl stämmans beslut om vi ska ajourneras i alla fall. Ja, absolut. Om vi ska vara riktigt formella. Ja, absolut. Det är helt rätt. Kan stämman fatta beslut om en kortare ajournering efter 20 minuter? Ja. Då gör det. Då är mitt förslag att ni som finns på närvarolistan, som är närvarande, jag har kladd, men ni har ju en blank, har ni inte? Nej, jag har ju kladdat de här. Fick inte du, Jan? Ja, perfekt. Du ska komma fram hit och skriva att du är här, men inte att du sen ska göra. Prata med Anneli. Var det här någon originallista som du gav mig, eller vad var det? Eller var det här någon jag fick det? Eller är ni skrivna nu? Ja, de fanns inte här så. Nej, men du ska skriva dit mitt namn. Ja, det får jag. Jag trodde de var tidiga på det här. Jag tror att vi skulle få det var signatur, det var en sån där. Ja. Men när man anmält sig där så var det inte skyldigt. Du inte här närvarande? Nej. Okej, så det är du som ska vara? Ja, hon är fortfarande. Så jag är med på den här listan. Jag har också anmält mig, jag finns inte med. Ja, absolut. Det finns en som heter till en extra stämma. Det är bara 7 timmar. Ja. 7 timmar, 16 års förvaltningsberättelse. Det är ju skrivet den 21 juni och det ska väl stå 21 juli. Utgår jag från den där kallelsestämman den 25. Jag var konkret med det kom klockan 8 på morgonen. Ja. Och anmälningstiden gick ut klockan 15 samma dag. Ja. Är det verkligen seriöst eller är det skrivfel? Nu vet jag fortfarande inte hur det varit med den här listan. Om du röstlängd så tror jag att man diskuterar bort den. Jag tror att man diskuterar bort den. Jag fanns inte med, det var därför jag ser Jag fanns inte med. Jag skriver in särskilt. Jag har anmält något. Det finns inga aktieantal eller på någon av de här listorna. Så det säger inte väl.
Jag sitter och åker ner i 9 januari och fick vända med en timme. Vakant. Han ringde dig också. Eventuellt. Jag satt på jag bor här i Stockholm, men jag satt också på pendeltågen de här bilderna. Men då sitter faktiskt krav för att betala tillbaka SL-avgifterna. De gjorde det. Jag har så helt andra redan ner och får jävligt dåligt. Jag begärde att den där kvinnan, det var ju någon från advokatbyrån som ringde. Så det kommer nu, kanske. Det är lite dyrare dessutom. Ja, det är inte så dyrt, men det är dåligt. Har du 150? Vad kommer du med? 15 Vad är det någonting som vi skulle använda? Cirkulera bara så att vi vet vilka som har kommit. Fanns ni med på listan? Hejsan. Du vet att vi ser de stora krav på slutet. Ja visst, det gör vi det. Men då vi kommer till ska vi se det som en ja, men hur ska vi kunna bli här? Och framförallt förklara vad det är man gör blockuppdrag. Det är liksom den stora. Det är därför vi har kommit hit. Årsredovisningen kan vi ju... Ja, visst. Så vi visar pigga på kaffe. Vi hade jag trodde att det skulle vara Vad har det med Först investerar man
Ja. Anneli. Nej, hon är hemma, hon är sjuk. Feber. Hon är... Det är småsmalare. Vänta, hur många aktier har du? Ken? Va? Va? Det vet jag inte. Visst är du med på det? Hon är den där. Hur länge jobbar du nu? Semester på nästa vecka? Jag jobbar nästa vecka. Precis, vi kan beställa av det sista. Det är ett bolagsstämma. Fastighetsintyg. Förstår du? Mm. Så det kanske kan vara lite lugnare för honom. Vi fick ju mejl i morse att du skulle ta oss. Har du sett det? Nej, jag har inte sett. Ja, det borde det. Det borde vi gjort, ja. Tobias, jag säger det PPT nu. Ja, det är bra. Det är Hans här som gör en förberett uttal. Ja, jag märker det. Lycka till. Ja, så är det. Ja. Yo to bylo 70. Ty si potom já jsem měl film, až to bylo. To si byl uvacej. No jasně. No jasně, teďka to jsme se drobátko změnili. Já jsem si bral, že jsem měl 50. Jsem si vzal svůj vlastní, protože jsem byl s Orlandou, jsem si koupil takový No já jsem teď mám taky to se bylo ještě o 4 roky, tak mám 8 000. Předtím jsem měl asi 14 000 čistý. Když už to máte, tak to máte 8 říkal, dostanu 60 dětí, dostanu svou penzi. No, ale já jsem tak jsem dostal do Vátku šel. Potom
Yeah, that is for voting for the deal. But where is the deal? You understand what we're saying? It's an unsecured deal. There is no deal. It is just a piece of document. Look, you can just, if you want to believe, you believe, you don't believe. So 25th of September 2017 is when he promises that he will not financially close. That's the point. You can say something. So if I tell you that there is an Anneli? Ja, mina damer och herrar, varsågoda och så återgår vi då till innan Hans Andreasson ska redogöra för vad som har hänt i bolaget, så återgår vi till punkten 3 då och återupptar stämman då. Varsågod, Anneli, går med röstläggning. Precis. Jag har ju en lista som har blandats med närvarolista och fullmaktslista. Jag vill bara bekräfta om det är någon som har missat på listan. Samuel, dela ut den så vi ser. Jag tänkte jag ropar upp alla namn, stryker de som inte är närvarande och sen kopierar vi upp en närvar, alltså de som är närvarande med röstantal.
istället för att kopiera upp förslaget. Alltså, nu har vi en lista som är inaktuell eftersom den innehåller både fullmakter och de som är närvarande och slagits ihop i en. Så det har blivit rörigt. Så nu försöker vi ordna en struktur här genom att stryka de som inte är närvarande men som har lämnat fullmakt till mig och de som är närvarande som vill föra sin egen talan. Så jag vill bara ropa upp de namn som inte har givit sig till känna och se om jag har missat någon. Samuel Börjesson, Junior Olin, Joanna Tigerström, Lars Bramelid, Sara Renström, Jan Nilsson, Hans-Göran Nilsson, Pranay Panda, ja. Stefan Larsson, Christer Johansson, är det samma Christer Johansson som finns längre ner? Det finns 2 Christer Johansson på listan. Johan Gustafsson. Ja, det är jag. Okay. Bengt Lundström. Emil Kantelius. Martin Fahlqvist. Peter Karl Ellström. Jess Victoria Bräckho. Nej, hon är inte här. Nej. Mikael Lundqvist. Mikael Andersson. Ja. Då. Alla dessa anmält sig men de är inte här. De har anmält sig och jag har fullmakt för dem. Men de är inte här. Så det är det som har blivit misstaget. Att vi har blandat närvaro med fullmakter. Så, ska vi då göra så att den där kopieras och så fastställer? Precis, vi upprättar en ny utifrån de som är här med vi behöver kontrollera också i aktieboken aktieinnehavet. Jag heter Tor Silver och 1000 aktier, står det med här? Du var inte med på listan här. Kanske du kan läsa upp de närvarande också så försvinner jag har en annan lista. Tord Sedelund. Ja. 1000 röster. 1000. Ja, vi ska kontrollera det. Ja. Vi upprättar den nya röstlängden utifrån vilka som är närvarande och vilka som har överlämnat fullmakt. Sammanställer den så vi vet hur många röster vi har här idag. Ja, det här. Förslag om att ajournera en gång till då. Ja. Hur lång tid behövs för det? Det är ju inte så många personer. Hur lång tid? 10 minuter? 10 minuter kanske. Ja. Har du din dator här? Kan sammanfatta beslut om ajournering i 10 minuter. Alltså hinner ni kopiera upp då? Kan du inte börja nu för att du kanske kan göra det där under pågående? Ja, har ni en bra lösning? Hur vill ni göra? Jag frågar det. Kanske vi fokuserar på mötet. Ja. Börja nu och gå igenom att du fick. Men då uppfattar jag att stämman fattar beslut om inte ajournera och så återkommer vi till den punkten. Ja. Och så lämnar jag ordet till Hans Andreasson. Tack så mycket. Det känns lite grann som att skolan man inte har förberett sin läxa. Men jag förhåller mig då till årsredovisningen som den har skickats ut. Och koncentrerar mig då på händelser som inträffat efter förra årsdagen. Herr ordförande, ja. Vi har ett förslag och det är att vi ajournerar framläggandet utav årsredovisningen, alltså den här beslutspunkten och med då vinstdisposition och även ansvarsfrihet till den 25 juli då vi ju ska kalla det igen till en extra bolagsstämma. Den ska, om jag inte säger fel nu, avlöpa den klockan 13.30 på det här stället. Precis i den här lokalen jag förstår. Och då föreslår vi att man ajournerar den här punkten till en fortsatt årsstämma. Att då börja direkt
efter eller om man hellre så vill kanske direkt före. Men jag tycker det verkar vettigt att ta det efter mot bakgrund av att då kan de som har blivit kallade till en, som har anmält sig till nästa stämma, eventuellt om stämman accepterar stanna kvar och vara med på den fortsatta årsstämman. Men man kan på något sätt kanske behandla de här två tillsammans. Och det vettiga tycker vi att man lägger fram en årsredovisning på ett korrekt sätt i samband med det beslut som kommer att tas på stämman den 25 juli. Då blir det här lite mer förberett och ger styrelseledningen en möjlighet att komma igen och på ett bättre sätt lägga fram det här för oss. Ja. Det är ett yrkande på ajournering. Och då hade du ett yrkande. Ja, jag återgår till det jag framhållit tidigare. Att jag föreslår att vi avslutar det vi behöver avsluta idag. Med hänvisning till att de personer ur den sittande styrelsen som inte är närvarande med stor sannolikhet säkerligen inte kommer att närvara den 25 juli bara för att vi flyttar fram det. Och det är en väldigt viktig punkt för bolaget, för framtiden att vi fattar beslut och går vidare. Och där ingår frågan om ansvarsfrihet för den sittande och avgående styrelsen. Det måste du motivera varför det är nödvändigt att ta beslutet om ansvarsfrihet idag. Just med hänvisning till att vi här är beslutsfattande, vi är tillräckligt många. Med hänvisning till ditt argument att du anser att styrelsen behöver mer tid att förbereda detta. Ja, det kan jag hålla med om. Däremot så finns det inga garantier för att den här förberedelsen med Vinod Setis, Govani och Rajan, att de kommer närvara den 25 juli. Så att det finns en stor risk att vi flyttar fram ett beslut. Men då måste jag ändå, herr ordförande, få påpeka att det här är oerhört pinsamt för styrelse och ledning. Och att inte närvara liksom, på en årsstämma och lägga fram sin årsredovisning, finnas närvarande när beslutet om den egna ansvarsfriheten ska tas. Det är ju extremt pinsamt från ledningens sida. Den signalen måste ju gå fram från den här stämman fram till i så fall den ajourneringen. Jag menar, någon måtta får det väl vara. Vi kan inte finna oss i precis vad som helst heller. Det här är allvarligt. Det är en allvarlig formalia-punkt. Normalt sett ska styrelsens ordförande öppna en årsstämma. Om inte så ska faktiskt den största aktieägaren göra det. Vi bryter en rad formalia-fel här idag redan. Det här är inte okej. Det tror jag har framgått här också. Att många tycker att det är oförskämt mot oss som har kommit hit. Helt enkelt. Men jag vill lägga till något här. Det som du har rätt, jag var på din sida från början på det här. Men just det här att det finns inte ens en ursäkt. Det är bara skit. Förlåt, men det är bara total jävla blaj. Det är typ att, ja men det du säger är sant. Men hon har ju en poäng här. Jag är inte säker på att de kom. För om man klarar av att ge en ursäkt, en professionell ursäkt. Då säger det mig ingenting att de kom nästa stämma heller. Så just när hon säger det så tänker jag att jag är helt inne att det här är totalt amatörmässigt. Så här stort bolag, det är rent pinsamt. Så styrelsen får stå där och vara pinsam. Men samtidigt som de säger, jag vågar inte sätta några pengar på att de kommer nästa gång. Om ni tänker att det tror inte någon här känt, och då är det bättre, lika bra att ta det nu. Ja. Det känns som det spelar bättre idag. Ja. Och eftersom vi är beslutsfattande, vi är tillräckligt många närvarande, tillräckligt många röster är närvarande. Vi representerar med mina fullmakter tillsammans med de som är närvarande här, så har vi en bra bit över 200 miljoner aktier närvarande. Det är ett bra beslutsunderlag. Det var någon bakom där också som ville säga någonting, eller? Ja, då finns det ett yrkande i vart fall om att flytta fram punkten 7, 8 har vi och C då till den fortsatta den extra stämman den 25 juli. Jag skulle vilja ställa frågan. Ja. Tror du, Hans, att du kan göra en presentation som gör att det här tillgodoser vad vi frågar efter? Jag har ju årsredovisningen att förhålla mig till och den kan vi väl absolut föredra. Sen tillsammans med övriga styrelseledamöter kan vi säkert nöjaktigt svara på de frågor som ställs. Så att jag är absolut beredd att göra ett försök. Så du känner dig beredd på att göra det på
på ett sådant sätt så att det normalt sett skulle kunna... Jag hoppas det. Ja, okej. Ja, bra. Då blir det ändå frågor. Vi har ett yrkande här och då är frågan om vad stämman röstar ja eller nej till att ajournera de här frågorna. Förlåt, en fråga. Är revisorn här närvarande? Per telefon. Martin, du kanske vill säga hej? Ja, jag är deltar på telefon av rent taktiska skäl. Jag har informerat bolaget sedan länge att jag kommer att ta bort det 29-30 juni och har lovat att lägga stämman då har jag erbjudit mig att delta på telefon för att kunna svara på de frågor som finns. Så att det är min ställning. Kan han bara intyga att han har skrivit på årsredovisning? Då har vi ju löst det. Hörde du frågan, Martin? Ja, det är bundet. Nej. Har du sett en av alla styrelseledamöter underskriven årsredovisning? Absolut. Annars hade jag inte tagit ut en revisionsberättelse. Och han har skrivit under själv, han behöver bara säga det så. Har du skrivit under själv? Istället för frågan. Ja, absolut. Då har ni intygat själv, där är det ju klart. Ja, då tar vi en handuppräckning. Yrkandet är i vart fall att de här frågorna, punkten 7 och 8, A, B och C, ska ajourneras till den 25 juli. Vilka röstar ja till detta? Då finner jag att stämman har avböjt yrkandet. Ja, tack så mycket. Det som då har hänt under det här året som har förflutit sedan vi sågs här förra året är ju då att verksamheten har då alltid bedrivits med inriktning på att, om man sätter i någon slags generell kontext, på att vidare utvärdera möjligheten att återuppta gruvbrytning i Laiva. Åtskilligt med resurser och tid har lagt ner på att utvärdera och försöka bestämma med vilka metoder man kan återuppta verksamheten så snart man har fått tillräckligt mycket pengar. Man kan säga så här att vi har då haft, om man med på ett övergripande plan då försöker beskriva vad som har hänt under året, så kan vi säga att framförallt har ju det här året då kännetecknats av att man har haft en del spridning mellan de huvudsakliga aktieägarna. Det har egentligen gjort att styrelsen har varit betagen möjligheterna att försöka hitta ytterligare kapitalisering och finansiering. Det har träffats överenskommelser mellan aktieägarkretsar och sen har det backats ur sådana överenskommelser, vilket ledde till att vi i februari lämnade uppdrag till företagsledningen att försöka hitta en extern finansieringslösning, vilket har resulterat i en så kallad Firesteel-affär. Det har tagit väldigt mycket av styrelsens tid att försöka hitta lösningar på kapitalisering och finansieringsfrågor. Om man då vänder blicken mot själva verksamhetsberättelsen så kan man konstatera att redan i augusti då så fick vi då problem med Nasdaq. Därför att man kunde konstatera att likviditeten var inte tillräckligt god, vilket gjorde att vi satte på lista. Det ledde till att man hade diskussioner med de huvudsakliga aktieägarna och tillfördes aktieägarlån om ungefär $500 miljoner. Parallellt med det så har företagsledningen då ägnat sig åt att fortsatt utvärdera olika möjligheter, bland annat den här sorteringsteknologin. Och där har vi gjort vi har bedrivit provverksamhet i Björkdalsgruvan. Och det har då också givit i handen att det här skulle kunna vara en mycket framgångsrik väg framåt för bolaget. Jag vet inte, Christer, om du vill säga någonting i anslutning till det när det gäller de här olika teknologierna? Okay. Under oktober så var likviditeten dålig igen och ytterligare ett aktieägarlån upptogs från befintliga aktieägare. Under oktober så gjorde vi vissa förändringar i ledningsgruppen i samband med att den gamla ledningen då lämnade bolaget. De hade ju varit kvar som ni vet som konsulter under en period. I oktober så hade också en aktieägarkrets lämnat ett förslag till styrelsen om att man skulle outsourca anrikningsanläggningen. Där kan man väl säga så här att vi var försiktigt positiva till en sån idé. Men vi fick aldrig något riktigt underlag för att kunna fatta beslut. I samband med att det förslaget lämnades så hade då de största aktieägarna också sagt att de kunde tänka sig att vi skulle göra en
emission på vissa villkor. Och vi hade några diskussioner om detta. Men det föreföll småningom inte som att aktieägarna stod fast vid den överenskommelsen och därmed föll den emissionen. Jag har en fråga där. Ja, Anneli Önneby heter jag. Ni hänvisar vid ett flertal tillfällen på att problemen som har uppstått inom styrelsen går att härleda till den person som vid årsskiftet lämnade styrelsen. Är det korrekt? Ja, alltså, jag vill inte gå in på detalj, men jag kan säga att jag förelägger alltså skilda uppfattningar bland två huvudägare, kan man väl säga. Ja. Snarare än någonting annat. Då vill jag återgå till att i styrelsen är det 7 personer, varav en person har haft en annan åsikt. Och då undrar jag hur en styrelse med 7 personer, varav en har en annan uppfattning, kan sätta käppar i hjulet för bolaget framåt. Ja. Ni kan ju enkelt rösta ner den personen. Ja, alltså men då måste det finnas ett tydligt alternativ. Ja. Problemet har väl kanske inte varit på styrelsenivå på det sättet, utan en förutsättning för att kunna vidta en mängd av de åtgärder som har diskuterats har ju naturligtvis varit att man har kunnat säkerställa erforderlig finansiering. Och det är där vi har lyssnat på de största aktieägarna för att säkerställa att vi har kunnat genomföra kapitalisering bland befintliga aktieägare. Och vi har då i olika omgångar haft överenskommelser, inte så att säga inom styrelsen, men där vi har förstått att tongivande aktieägare har träffat överenskommelser som man sedan valt att inte gå vidare med. Så att säga. Ja. Du nämner överenskommelser. Vad skulle ni kunna ge ett exempel på vad en sådan överenskommelse skulle kunna vara? Ja, alltså, från styrelsens perspektiv så har det väl varit så här att det har då framställts att de större aktieägarna är överens om en viss strategi för bolaget, exempelvis. Att man ska ta in pengar och göra si och så, köpa sorteringsmaskiner och sådär, och det kommer att kräva ett visst kapitaltillskott. Och så har man sagt att nu är vi överens om den inriktningen och vi tycker nu vi kanske ska genomföra en företrädesemission, och sen har någonting hänt och aktieägarna har då meddelat att de kommer inte stå fast vid den överenskommelse eller uppgörelsen som då inte visar sig vara delaktiga i, annat än att vi har fått den informationen att de stora aktieägarna var ens om inriktningen. Mm. Och då kommer jag till min följdfråga. Ni säger aktieägare, men ni syftar enbart på den större aktieägaren. Ja. Är det en korrekt uppfattning? Ja, man kan väl säga så att de här frågeställningarna har diskuterats framförallt mellan de aktieägare som har sitt ursprung i Indien och som har haft en kontrollerande så att säga, del av aktier. Precis. Men det finns andra aktieägare som inte har blivit tillfrågade, som också är relativt stora för att vara privatpersoner. Och de har inte blivit tillfrågade om att få delta i ett erbjudande om en företrädesemission. Och där skulle jag vilja veta på vilka grunder har emissioner vid 2 tillfällen tillbakadragits? Mm. Och skälet är helt enkelt att vi har funnit att vid bägge tillfällen att vi kommer inte få erforderlig majoritet för det förslaget så som de tongivande aktieägarna har ställt i de här frågorna. Och vilka tongivande aktieägare syftar ni på? Ja, det är de indiska aktieägarna. Alltså, styrelsen har inte haft någon uppfattning på de tvister som har förelegat med aktieägarna. Det var frågor som de aktieägarna får sortera ut, så att säga. Men däremot har vi ju som styrelse försökt hitta vägar framåt där vi känner att vi får erforderlig majoritet för vilken lösning den så att säga, skulle väljas. Och att den skulle ligga på i någon slags huvudsaklig fråga för bolagets strategi. Ja. Då har vi dessa indiska aktieägare där vi har en person som är närvarande som representerar mellan 20 och 23%. Sen har vi några andra som representerar 8,44%. Resten, det är vi som är här idag. Ja. Och du kan inte använda ordet majoritet, för det är det synnerligen inte. Nej, det är möjligt, men det har väl varit de som har tongivande och tagit en aktiv del av bolagets så att säga, förvaltning i olika avseenden, haft synpunkter. Och man ska komma ihåg att när det här inleddes och den nuvarande styrelsen tillträdde, då företräddes ju 61% av aktierna av det här indiska konsortiet som i den tidpunkten klev in i bolaget. Sen måste jag tillstå att jag har inte fullständigt följt hur ägandet har vidareutvecklats
försöka förhålla sig till vad vi har trott var möjligt att göra. Ja. Jag har följt ägarandelarna i bolaget under väldigt lång tid. Framförallt vad som har hänt efter lock-up-perioden och vad som hände därefter. Vilket är väldigt intressant att följa. Där vi ser några indiska investerare som ställer av ganska stora andelar. Vi pratar 80, 90, 100 miljoner aktier. Och då återvänder jag till det när du säger majoritetsägare, för det är det definitivt inte. Andelen av dessa som har förhindrat dessa företrädesemissioner eller nyemissioner eller vad det nu har varit på agendan kan inte härledas till att de indiska investerarna har varit emot detta. För de har inte varit tillräckligt tunga för att rösta ner detta förslag. Därför bollar jag frågan tillbaka till er, styrelsen. Det är ni som styr båten, inte aktieägare. Absolut, så är det ju. Men samtidigt så kan man säga att den grundläggande frågan som styrelsen då under året har haft att ta ställning till, det har ju varit just finansiering och kapitalisering. Och där har det varit så att det har ju naturligtvis, om man går ut i en företagsemission så är det naturligtvis alltid önskvärt att man har en företagsemission som är garanterad av en stor ägare. Och det är ju den frågeställningen vi har brottats med om man tittar tillbaka till hösten 2016 och nu under våren 2017 där vi har sett att det har inte funnits någon tydlig, klar inriktning bland aktieägarna hur de vill förhålla sig till den fortsatta kapitaliseringen. Jag tror man har haft olika uppfattning om var bolaget ska ta vägen. Och det är ju den realitet som vi någonstans, eftersom vi försöker företräda alla aktieägare, det är ju vår roll. Och även om ni kanske inte tror det just nu, men min poäng med att sitta i den här styrelsen har ju varit att försöka föra bolaget till en säker hamn. Så att säga. Någon annan målsättning har inte före det. Och då återkommer jag till frågan, styrelsen måste ju ändå förstå att det saknas kapital när ni vid flera tillfällen har skapat brygglån utifrån en aktieägare. Absolut. Och här måste ju ni styra båten och säga, nu är det kris i bolaget. Kulor måste in. Och därför måste vi gå ut till aktiekollektivet och fråga, har ni ett intresse? Problemet här är ju när jag har mejlat och frågat styrelsemedlemmar, Rajan, Butler och andra. Jag har mejlat er alla, ni känner säkert till det. Jag får inga vettiga svar och de svar jag får är inte tillräckligt relevanta. Det är för att ni, som Rajan mejlade mig, jag har fattat ett beslut för att jag tyckte det här verkade vara ett bra alternativ. Och sen går han ut och företräder min röst utan att ta reda på vilken fråga. Vad är det du representerar? Representerar du mig? Är jag tillfrågad? Nej. Så därför har ju ni fattat beslut på lösa grunder, på antaganden som har skadat bolaget, som har skadat min placering under detta 1,5 år som har passerat. Och jag skulle vilja ha en kommentar, en fundering. Jag är inte nöjd med svaren jag får. Min kommentar till det där är väl egentligen bara, nej, det har inte varit, att fatta beslut om företrädesemission och stänsla rådgivare och annat, är en ganska lång process och tar väldigt mycket tid och kostar väldigt mycket pengar. Vi har varit väldigt medvetna om att vi har haft en ganska begränsad kassa att röra oss med, vilket har gjort att när vi har sökt att hitta olika kapitaliseringslösningar så har det ju varit naturligt att förankra det med de huvudsakliga aktieägarna som vi känner till. Om styrelsen sen då kunde ha gjort ett bättre jobb, det kunde vi säkert ha gjort. Jag kan säga så här att jag har suttit i ganska många styrelser och gör det alltjämt. Det här är nog en av de knepigaste situationer jag har varit med om, måste jag säga. Därför just att vi har ett ansvar att säkerställa bolagets fortsatta verksamhet, absolut. Vi har försökt ett antal gånger med företrädesemissioner som vi under ganska pinsamma former fått dra tillbaka. Därför att den huvudsakliga överenskommelse som har träffats mellan olika aktieägarkategorier har av olika skäl då av aktieägarna sedan bedömts inte längre vara vid handen om man har backat från sina åtaganden så att säga. Jag tycker väl inte att det finns, för mitt vidkommande så har jag ingen lust att liksom peka finger på någon, utan vi har gjort så gott vi har kunnat. Det har inte blivit jättebra. Vårt sista utväg var att försöka hitta en extern lösning. I samband med det så dyker ju ånyo då en aktieägargrupp upp som sa att nu är vi beredda att göra någonting, vilket vi tyckte var jättebra. Så att vi har gjort så gott vi har kunnat. Ja. Du nämner att det är vissa aktieägare som har ändrat sitt beslut vid ett flertal tillfällen. Och det är inte samma. Inte samma.
hur har ni tänkt där då när ni har den ena gången fått nej från en eller flera större aktieägare? Nästa gruppering av aktieägare, hur har ni tänkt där? Ja, du menar hur man skulle kunna säkerställa? Ja. Liksom. Ja, men alltså det har ju varit som i allt mänskligt samvaro att man i någon mån måste lita på att när folk säger att nu är jag med, vi kör den här företrädesemissionen, jag kommer garantera min del. Bra, då kör vi. Ja, men som Anneli säger, vi har 200 miljoner aktier, vi som sitter här. Ja, det är väl bara att konstatera att vi kanske skulle gått ut till en bredare aktieägarkrets. Det är alltså det är nästan hälften av hela antalet aktier. Och så vitt jag vet så har jag aldrig fått någon förfrågan eller någon form av intresse. Ingenting. Och då ställer jag frågan igen, hur kan ni liksom gå på pumpen ena gången med det ena aktiekollektivet och sen med det andra aktiekollektivet och så vidare? Ja, har ni inte lärt någonting av första resan? Så här är ju, om man ska vara krass, är det ju så här att vi fattade beslut om en emission i höstas och vi fattade beslut om en emission tidig vår, inte var det, som vi bägge tvingades frånfalla. Det är de 2 gångerna vi har gjort det. Tredje, efter andra gången kan man väl säga att vi hade ju lärt oss läxan då, därför att det var ju då vi beslöt att det går inte att så att säga, inte lita på, men att det föreligger så stora stridigheter mellan aktieägarna att det enda raka är att försöka hämta in externt kapital. Och det var då företagsledningen fick uppdrag att försöka hitta en deal som skulle innebära att man fick en stark kapitalpartner utifrån. En stark kapital, ursäkta att jag bara kastar mig ur, jag kunde inte låta bli. Absolut. Men du menar en stark, att det hittade ni? Ja, det undandrar mig min bedömning om ni har gjort en annan, så att säga, bedömning. Ja, det är väl bara att titta på den här årsredovisningen. Ja, men vi ville hitta någon som var beredd att stoppa in pengar helt enkelt för bolagets förmånliga villkor. Och det var det uppdrag företagsledningen fick. Man talar med ett antal intressenter. Ja, de stoppade inte in dem i bolaget, de tog något helt annat. Det är väl en uppfattning, alltså det beror på vad man tycker. I det läget vi satt i så framstod det som ett bra alternativ. Okay. Jag har en fråga. Är det protokollfört det du säger här? Ja, det utgår jag ifrån att de är protokollförda. Det finns inspelningar också. Det gör det. Ja, när vi går tillbaka till den här investeraren då som ni har hittat, eller om investerarna har hittat Nomi, det vet jag inte. Sedan 10 april när de undertecknade detta ramavtal har det kommit in något kapital och i sådant fall hur mycket? De har betalat förskott på $1 miljon. Kanadadollar. Förlåt, en gång till. De har betalat ungefär $1 miljon Kanadadollar i förskott. Det ingick ju i den överenskommelse som företagsledningen träffade med den här nya aktieägaren, så ingick det då att man skulle då förskottera en del. Och nu kommer jag till min fråga. Dotterbolaget. Det är ju inte Nordic Mines AB. Och jag har levt tillräckligt länge för att förstå att det här är väldigt märkligt företeelse. Att försöka köpa ett dotterbolag och skita i oss andra aktieägare som inte får ta del av denna $1 miljon kanadensiska dollar. Ja, det är inte inne i dotterbolaget utan det är inne i Nordic Mines AB. Ja. Det publika bolaget. Ja. Ja. Nej, alltså jag har ingen närmare kommentar till annat att så vitt jag kan bedöma så är det en fullt kommersiell armslängds avstånd som har gjorts med någon som av de som kan gruvbranschen. Det förefaller vara vettiga personer som kan gruvbusinessen. Man ska dock ha klart för sig att vi har varit tydliga med Firesteel och sagt att ett slutligt beslut om att göra den här affären kommer ligga på bolagsstämmans, för bolagsstämmans avgörande. Den 25 juli? Ja. De åtaganden som FTR, det har varit väldigt många turer kring FTR och inbetalningar. Det skulle komma in ett visst antal miljoner, x antal datum. 25 juni skulle ett avtal signeras av berörda parter. Har detta avtal signerats?
Det som skulle ha signerats är ett joint venture-avtal. Ja. Det skulle ha skrivits på, det har det inte gjort därför den här nuvarande styrelsen har funnit att vi ska vänta tills det finns en ny styrelse som får titta på frågan. Bra. Tack. Ja. En följdfråga bara. Men ni har förhandlat fram ett avtal som ni inte är beredda att skriva på? Nej, alltså vi har förhandlat fram, eller inte vi, utan företagsledningen har förhandlat fram ett avtal som skulle vara villkorat av bolagsstämmans godkännande. Eftersom den slutliga versionen av det avtalet anlände till styrelsens bord i måndags eller tisdags, så fann vi att det var olämpligt att den gamla styrelsen skulle få i uppdrag att skriva på det avtalet. Utan det är en fråga som vi tycker att den nya styrelsen ska fatta beslut om. I realiteten så är det ju också så att även om man skriver på det här avtalet så kommer det alltså giltigheten av avtalet vara villkorat av bolagsstämman fattar beslut om att fullfölja avtalet. Hur kan det vara så svårt att få finansiering till en gruva som är redo för drift? Allt finns ju där. Det byggs ju gruvor runt om i världen från scratch för miljarder. Och här har vi någonting som är färdigt. Ja. Det är bara att köra igång egentligen. Ja, vad är problemet att hitta finansiering? Det måste ju gå att hitta någonstans i världen. Absolut. Nej, men det är klart att det har handlat om att vi har liksom sprungit åt ett håll. Alltså att göra en kapitalanskaffning, framförallt i ett publikt bolag, det kräver ju rådgivare, revisorer, advokater, massa kostnader. Folk ska upp och det är en process. Man ska ta fram ett memorandum och allt det här. Ett objekt. Och det har helt enkelt varit så att vi sprang med den första företrädesemissionen och sen blev inte den av. Och sen sprang vi med den andra företrädesemissionen och så blev den inte av. Och sen blev det nu den här sista, därför att då var ju pengarna mer eller mindre slut. Vi behövde fatta någon slags beslut som skulle ge oss tillgång till kapital för att lösa akuta likviditetsproblem. Och därför valdes då den här externa lösningen som skulle vara snabbare, så att säga. Men alltså hade vi gjort den bedömningen att vi hade kunnat genomföra en företrädesemission så hade jag som styrelseledamot mycket hellre sett en sån lösning, absolut. Självklart. Så att problemet är att vi har haft för lite tid, för lite pengar och vi har fattat två så att säga, felaktiga beslut i den bemärkelsen att aktieägarna att det ändå inte stod fast vid den överenskommelsen man har träffat. Ja, du nämner att vi vill göra företrädesemissionen och sen händer det någonting och så blir den inte av. Företrädesemissionen, ja. Det händer någonting och sen blir den inte av. Vad är det som har hänt? Ja, alltså det är att vi har fått signaler från aktieägare som tycker att olika saker har inträffat. I ena fallet så var det väl så att den första företrädesemissionen var ju så att säga villkorad av att man skulle kunna hitta ett sätt att hantera avvikningsverket och att man så att säga skulle knoppa av det. Där väntade styrelsen ganska länge på att få ett underlag för en sån affär hur den skulle se ut och fick aldrig det. Varefter man så småningom det förslaget föll bort därför att vi kunde inte analysera en sån affär. Vem var det som inte gav den, eller vem gick ansvaret för det då? Ansvarig, alltså det handlar ju om att aktieägarna... Det har skett 2 gånger nu, där det hänt någonting och det är vid sista sekunden. Och så har det inte blivit av och det är väldigt... Det måste finnas en väldigt bra förklaring på varför. Ja, alltså jag har ingen anledning att peka finger åt någon. Jag kan bara säga så att det har varit tongivande aktieägare som har ställt sig bakom förslag om företrädesemission vid 2 tillfällen. Vid ena tillfället var det att vi kunde inte hitta en lösning kring anrikningsverket i Finland som gjorde att man frånföll den. I det andra fallet så, jag minns faktiskt inte exakt vad det var som gjorde att det föll i januari, men det var väl samma frågeställning egentligen. Att man ville då ha en uppdelning av bolaget på olika sätt där vi inte kunde hitta rätt typ, alltså vi kunde inte analysera hur den affären skulle falla ut för koncernen. För då är frågan så här, hur kommer det sig att man går ens med på att göra en företrädesemission om man inte redan har alla de här bitarna avklarade? Därför att vi trodde nog att aktieägarna, i bägge fallen så hade vi sagt så här att vi som styrelse ställde oss bakom att göra en företrädesemission och ägarna var då överens om det. Sen har ägarna fört diskussioner vid sidan av lite grann och sen meddelat egentligen styrelsen att de inte längre står bakom sitt åtagande. Och det har ju vi bara att förhålla oss till därför att få med någon som garanterar en företrädesemission har vi tyckt var väldigt värdefullt. Men
Men av de kraven som ställdes på den här företrädesemissionen, har de här speciella aktierna, har de sagt nej till allting eller är det smådelar som man vill förändra? Vad är det då? Ja, för det är ganska, att göra det en gång, det är inte okej heller, men att göra det 2 gånger, då är det något stort generalfel någonstans. Antingen har vi en styrelse som är så här, eller så har vi ägare som är så här. Jag tror att vi alla här vill ju få igång den här gruvan på ett eller annat sätt. Och då förstår jag inte hur man liksom 2 gånger kan köra i diket. Det är ge och ta hela tiden. Hur kan man vara så långt ifrån varandra när det kommer till kärnans punkt? 2 gånger. Jag är inte närmare insatt i hur diskussionen har gått mellan olika aktieägare. Det jag kunnat konstatera är att man har olika strategisk syn på hur verksamheten ska utvecklas. Vem som har rätt eller fel, alltså vi har aldrig haft den strategidiskussionen i styrelsen på ett så att säga totalt. Vi har aldrig fått något underlag, aldrig fått någon analys av vad de här affärerna exakt skulle innebära, vilket har gjort att det var svårt för styrelsen att liksom själva bilda sin uppfattning. Utan vi har fått besked om att aktieägarna har varit ense om att stoppa in mer pengar i bolaget och sen har man i sista stund backat ur. Men man kan ju inte bara säga att nu backar jag ut. Nu backar jag ut på grund av att. Ja, jo. Men det exakt vad är... Den diskussionen har huvudsakligen förevarit då mellan aktieägare. Ja, men de har väl fört en diskussion med er? Ja, det har... Ja. Yes. Jag undrar, vänta. Jag tänkte på det här för att jag snackade lite mer och att jag lyssnade på det. Men jag tänkte mer på det här med PM och så här, ni skickar ut information och sånt här och jag tycker att ni gjort ett riktigt skitjobb. Ett jävligt bra skitjobb. Alltså typ så här, ni står och säger att ni har gjort så här småfel och ni ursäktar det hela tiden. Och du representerar just nu styrelsen och alla de andra, det är givetvis. Och han har rätt när han säger det här 2 gånger. Men sen undrar jag gång på gång. Det här med PM, ni ligger efter och det tar segt att komma ut varenda gång. Plus att nu efter släppt massa rapporter och saker som inte nog har fått reda. Då ställer jag mig på en skala 1 till 10. Hur dålig är den här styrelsen? Ja, jag skulle nog sätta dem på en 2. Det är inget jag skulle göra. Du förstår min punkt. Jag skulle definitivt inte lyfta upp den här styrelsen. Det här är en styrelse jag skulle ha i mitt bolag. Aldrig i livet. Alltså de här skulle se nej och svartlista och skriva på lista till Svenska Handel. Typ så här. Har de här i ett bolag så bör de kanske inte köpa av de här rackarna. Förstår jag menar? Och det är ju fortfarande, alltså efter, jag menar nu har ni klantat flera gånger. Du har gång på gång gjort så här små misstag. Men jag menar en gång är en gång. En gång är ingen gång. 2 gånger en gång, 3 gånger en gång för mycket. Och ni gör ju fel konstant. Jag menar försvaret på att hela tiden konstant göra fel. Är det att ni aldrig kan bli bättre eller? Det har pågått en längre tid i det här. Ja, jag vet inte, jag tänker ju inte ursäkta mig eller försvara mig på det sättet. Utan jag kan ju bara konstatera att vi alla som sitter i styrelsen har gjort så gott vi har kunnat. En förklaring är väl kanske det att i realiteten så har ju bolaget haft dåligt med likviditet och kapital. Vilket har gjort att den organisation som man typiskt sett har i bolag av den här arten, det har ju inte funnits. Så du menar på grund av brist att kunna betalningsmedel så har ni kunnat utföra det ni ska göra? Men ni har kunnat ta beslut så här fort om efter utan att få gå ut. Hur går det ihop att ni är toksnabba här? Men så fruktansvärt långsamma med information här. Ja, alltså det är en fråga den närmast att ställa management exakt hur dåliga vi har på det. Men jag kan konstatera att... Du är enig att ni är dåliga? Ja, alltså det... Jag bara enig. Jag kan återupprepa. Jag har suttit och sitter i ett antal styrelser. Och det här året har inte varit en kul för den som sitter i styrelsen. Det har varit som att försöka valla katter. Och jag menar därmed inget dåligt sagt. Jag vill inte peka finger i den här situationen. Alla har försökt sitt bästa. Men vi har 2 dominerande aktieägare som har haft olika uppfattning om hur bolaget ska bedriva sin verksamhet. Och det har lett till att det finns en del omständigheter som vi i styrelsen har tvingats förhålla oss till. Och det har vi försökt göra så gott vi har kunnat. Och då återkommer jag till dessa 2 aktieägare som du hänger ut här. Den ena representerar 21% och den andra 8,44%. Hur kan de gemensamt sabba så mycket för er, för ledningen, för oss andra? Någonstans finns det ingen rim och reson kring hur den här styrelsen har styrt den här båten. Det är ert ansvar att sätta ner foten och säga
Ni håller på och käbblar, ni aktieägare här. Vi fattar beslut. För de resterande aktieägarna som inte är närvarande. Det är ledningsuppdrag. Och det har ni svikit och inte gjort när det har behövts göras. Man kan ha en uppfattning, jag delar inte den uppfattningen. Jag har gjort så gott jag kunnat. Varsågod. Eller förlåt, det var förut. Vi har ju den största aktieägaren på plats här idag. Vi kan ju fråga honom om han har varit emot emissionen. Panda, is it true that you have been against the... Opposing the rights issue. Opposing the rights. Is it because of you that they were... Cancelling the announcement for the rights issue? Two times. You represent most of the stocks. You are the largest shareholder. Before I answer, what is the question? Because I need to be very precise in my answers. We are arguing. The fact, Renee, that we have had two rights issues, one that failed in November and one that failed in January. And I've said that it's dependent or it's caused by differences between various shareholders. I'm also saying that as a board, we don't take any position as between the shareholders. I don't want to point any finger at anyone. But I can conclude that as a board we have had problems in making decisions because the shareholders have had different strategic views on how the business are going to develop further down the road, so to say. So that was the issue. He's blaming the shareholders, that's the reason, the big shareholders, that's the reason why the rights issue wasn't... No. Can I have? Absolutely. I think I would as I was in the board for a pretty long time. I mean, I've just resigned from the board as late as January, right? So the better half of the tsunami in Nordic Mines has been also faced by me by being in the board. My take and the reason why I got out of the board was inherently I was thinking that as a very big shareholder of the company, I'm having conflicts of interests. Okay, because in the board, either you think like a shareholder or you think like a board member. All right, so I think that a lot of board members would also certify the fact that that I wasn't the most famous in the board, to be honest. Okay, and I got myself out of the board to think like a shareholder. Okay, because I couldn't have been in the board and debated with the board. All right, I wanted to be out of the board and think like a shareholder. Now, as a shareholder today, I think that there was a rights issue which was on the table, all right, and if my memory takes me well, bulk of the decisions, okay, in the board was actually made between the chairman and the CEO. Okay, I as a shareholder would never ever blame a Hans Andreasson or a Christer or any of these gentlemen to be in the core of the decision making, so as to say, right? But I would say a lot of decision making, okay, was happening between Vinod Sethi and Saradhi Rajan. And whilst I was in the board itself, I can say that many times, all right, there was a lack of transparency in all the board members knowing everything is what's really happening. And I think that could be also concluded pretty fairly. Answering the question specifically on the rights issue, the rights issue came onto the platform twice. All right, once it came towards 30th of November, if I recollect well, when the company was in liquidity crisis. That's the point in time where Lao Tzu funded Nordic Mines, and post that there was an announcement on the rights issue. That announcement was
then in the sense, I would say that an EGM was supposed to be called and the EGM was cancelled at the last moment. And it was cancelled at the last moment, okay, because of the rights issue, because we wanted to do rights, right? Why did the rights get cancelled then? Okay, and my take, and this is my personal take, is that I think that I think that there was a parallel track on getting alternative funding. Okay, ever since rights was introduced. So for some reason, I guess that the thing about doing rights was not met with lots of conviction between the chairman and the CEO. So they always were working on a parallel deal. All right. So it is not as if FTR is the only deal that has come onto the table. All right. Before FTR, at least as far as my knowledge is concerned, there are about at least 6 or 7 cases, all right, where the CEO and the chairman have gone towards very respectable funders, institutional funders, but only after rejection of 5 or 6 cases has FTR come up. So my point is that if rights were to be held, then why didn't you hold it? Why was always this left brain thinking about 3 Canadian deals, 1 Chinese deal, 1 German deal, 1 UK deal? You have a rights, fix it. Okay, so that never happened. And I believe if I were to go by the announcement said in one rights issue, and I distinctly remember, we can go down to the annual report, which said that we will market the rights. Okay, we will give you more information as to how the rights will proceed. All right, and the investment banker was tired of calling me up saying that where is the information on rights? All right, so I was in touch with the chairman and I said that why don't you give that information to the rights? And when that did not happen, I guess FTR came up. Okay, so my personal take is that a parallel trade to rights was always there. I mean, it was not as if that FTR has just come up all of a sudden. No. I think that at some level rights was always being discounted for in the minds. Not necessarily of the Swedish board members, but at least I can tell you, I can say for that the chairman and the CEO were always talking about an alternative to rights. That's my take. Ja, jag har 3 punkter. Den första är, ni sa att emissionerna publicerades i november och januari, men i årsrapporten så är det november och mars. Bara en parentes. Sen är det väldigt beklagligt att ni som nuvarande styrelse, ni som har tagit er hit, får ta väldigt många skott, antar jag nu. Jag tycker det är extremt märkligt. Jag har ändå levt 45 år snart. Det här har aldrig någonsin tidigare varit med om någonting liknande. Där avgående styrelsemedlemmar inte ens närvarar enligt praxis och allt vad det innebär. Och de här frågorna som vi nu lyfter och vill granska, de kanske går att härleda till herrarna som inte ens tänker dyka upp här och säkerligen inte heller 25 juli. Så jag beklagar att ni får ta en del skott. Men det är ett väldigt märkligt läge som vi befinner oss. Vi vill ha svar. Och det har vi rätt till, för det är vi som är aktieägare i detta bolag. Yes. Aktiespararnas representant. Ja, Åsa Westhagen, Aktiespararna. Du säger här vid flera tillfällen att ni inte haft förtroende hos de stora ägarna. Har ni som sitter i styrelsen övervägt att lämna era platser just av den anledningen att ni inte haft förtroende hos aktieägarkollektivet? Det var min första fråga. Och sen eftersom vi har revisorn här på tråden
Vill du säga någonting om styrelsens förvaltning i det här sammanhanget rent allmänt och gärna också kommentera den här uppgiften att det inte funnits transparens i styrelsen utan att COO och styrelseordföranden har kört eget spår. Är det någonting som du känner igen i den revisionen du har gjort utav styrelsens arbete? Ska vi börja med dig Martin? Jag kan svara på den andra frågan sen. Ja, det blir lite hoppigt eftersom revisorns beskrivning grundas på revisionsberättelsen. Men som direkt så kan man väl säga att vilka diskussioner som har förts utanför styrelseprotokollen har jag ingen insikt i. Jag kan bara bedöma de formella beslut som har fattats och den formella förvaltningen som finns. Så där finns det inte några spår av olika uppfattningar utan inte brist på transparens. Det finns protokoll som beskriver hur besluten har fattats och som knyter till de underlag som finns. Sen kan man väl, på ett sätt kan man väl säga att en styrelseordförande och vd har en diskussion kring hur man ska lägga upp saker och diskutera i ett styrelseforum. Det är inget konstigt i min värld, för att styrelseordföranden är satt att leda styrelsens arbete. Och att han har en kommunikation med vdn som så att säga förberedande inför styrelsemötena är normal förvaltningsdel. Så jag kan inte direkt se att det finns en brist på transparens i diskussionen med styrelsen. Men som sagt, jag kan bara granska det formellt som finns efterlämnat. Jag har inte varit med i alla diskussioner och förklarat det här inte. Det är en fråga till dig Martin. Jag vet inte om det kanske är rätt tillfälle att ta den, men det jag undrar i alla fall. Kan jag få svar på min fråga? Min fråga, absolut. Tänkte det blir lite rörigt här. Ja, Åsa, förlåt. Jag ska bara ta med en på tråden. Jag vill bara säga så att han återkom till det sen. Han sitter ju här hela tiden med oss. Ja, men jag oroar för sig. Det var väl mer att han kanske kan berätta lite vad han anser om bolaget efteråt. Ja, du hörde Martin, jag ska bara besvara en fråga här. Ja, man kan nog säga att de flesta styrelseledamöter har vid flera tillfällen övervägt att sluta som styrelseledamöter. Om det är så på din fråga. Jag kan konstatera att ingen har fått betalt. Christer har betalat sina resor från Finland själv. Det har varit svårt att få organisationen, den lilla som funnits, att marschera takt. Så att det är självklart. Men jag tror att den samfällda uppfattningen av styrelsens ledamöter, vilket också är skälet till att jag står här och är beredd att stå ut fel uttryck, att jag kan stanna kvar ett tag till. Det är ju för att säkerställa att bolaget och landar på ett bra sätt, och det tror jag har varit målsättningen från alla styrelseledamöter. Ja. En fråga. Ja. Om jag uppfattar det korrekt, tror vi på bolaget? Alltså det jag har hört om den operativa verksamheten tycker jag känns mycket intressant. Jag tror att den här sorteringsverksamheten kan mycket väl falla väl ut. Så att svaret på den frågan är väl ja. Okay. Har du några aktier i bolaget? Nej. Varför har du inte det då? Du tror ju på bolaget. Därför att jag från början var invald som en representant för en av aktieägarna. Ja, men det är väl då det. Men nu är vi nu. Ja. Jag har inte övervägt frågan. Jag kan säga att jag kom in på det här som en företrädare för en aktieägare och sen har saker och ting hänt. Jag hyser ingen jättestor längtan att sitta kvar i bolaget. Men jag tror att vi är flera stycken för att vi gör det om det krävs för att säkerställa bolagets fortsatta överlevnad. Då ska vi ansluta till Åsas fråga här om lämna styrelsen. Har inte övervägt alternativet att kalla till en stämma för att få till en styrelse som har de här aktieägarnas förtroende så att ni får verksamheten rulla istället för att köra in i väggen hela tiden? Som förutsättningen har varit så är jag inte riktigt säker på att man kan ha hittat en styrelse som hade fungerat bättre. Men alltså, det är ju lätt att vara efterklok kan man väl säga. Alltså, vi har från tid till annan tyckt att vi har hittat lösningar som skulle leda till att bolaget skulle kunna fortsätta sin verksamhet på ett bra sätt. Och precis som aktieägarna kan man säga att vi i viss mån har blivit besvikna över att det inte gått att lösa. Så att absolut, har man haft den spåkulan så hade man kanske lämnat bolaget och hanterat på det sätt som det är avslutat. Ja. När den här FDR-affären kom upp så blev det ju liksom, vad ska man säga,
det blev en uppsamling bland oss små aktieägare, så vi blev ju rätt stora till slut. Och vi blev så stora så vi kunde börja sätta lite tryck på styrelsen. Och då upplevde jag det som att det var lite strategiskt spel från styrelsen med ledningen i spetsen. Att helt plötsligt så hoppade hela styrelsen av. För då visste styrelsen att om alla hoppar av, då kommer Nasdaq och avnotera bolaget. Och sen för att sprida lite rädsla och oro i leden. Och sen så hoppar ni på igen. För att ni vill rädda bolaget såklart. Och så står du där och säger att ja, jag vill gärna fortsätta och så vidare. Och du säger å andra sidan också att du är där för aktieägarnas intresse. Det har du sagt. Bra. Och vad är aktieägarnas intresse egentligen då? Ja, för min del så handlar det om att skapa ett välmående bolag som genererar vinst till sina aktieägare. Ja. Och då skulle jag vilja fråga, det här massiva avhoppet. För det kunde ju sätta jättekäppar i hjulet. Varför kunde man inte vara lite smidig där och se på vad som hände vid sidan av och få in lite nytt färskt blod i den här styrelsen så att vi får en snygg övergång? Men då undrar jag, varför gör ni såna här kast? I min värld är det strategi. Det var nog inte ett kast, utan det var nog helt enkelt det att baserat på det faktum att en viss inriktning hade vunnit, eller vad man ska kalla det, så tyckte vi att det var lämpligt att låta aktieägarna få besluta om en ny styrelse för att på så sätt kunna välja representanter som man känner förtroende för, om jag uttrycker mig så. Det faktum att Nasdaq reagerade på det sätt man gjorde, det var ju naturligtvis jätteolyckligt, och det var ju också därför vi omgående när det kommunicerades via Nasdaq sa då hade vi, det var, låt mig säga så här, det låg ingen baktanke bakom det, utan endast att man ville då säkerställa att ni som sitter där som aktieägare skulle få en möjlighet att välja de representanter som ni vill ha. Okej, och då ska jag ställa en fråga till. Du säger att du sitter i många styrelser. Du är ett styrelseproffs kan man säga. Nej, men jag är investor. Ja, men du vet hur det här fungerar. Du vet mycket väl hur Nasdaq funkar. Du vet mycket väl hur Nasdaqs regler funkar. Ja. Så den känslan jag får nu att det kommer som en blixt från en klar himmel. Oj, om hela styrelsen avgår så kommer Nasdaq reagera. Det hade vi ingen aning om. Nej. Har jag rätt känsla eller har jag fel känsla? Ja, alltså, det var nog för min egen del var det lite grann en överraskning. Därför att vi tänkte nog ungefär så här att om den nya, så att säga, den som leder det strategiska arbetet framåt efter oss vill välja en ny styrelse, så ville vi markera att vi kommer inte sätta oss i vägen för det beslut och den majoritet som vi tolkade fanns bland aktieägarna, nämligen att man ville gå med den här andra lösningen. Då sa vi, fair enough, då ställer vi våra platser till förfogande. Det var ju mer som en signal till er att det finns ingen fulspel här, utan vi är beredda att avgå helt enkelt och låta liksom bolaget fortsätta sin verksamhet på den av andra människor på beslutade vägen. Så det var inga liksom, det finns inga sådana tankar. Jag har en följdfråga på Jan-Olofs fråga här med anledning av att ni alla slutade vid ett och samma tillfälle. Även revisor slutade vid samma tillfälle. Och då undrar jag, min fråga är till Martin. Är det så här ni behandlar kunder, att ni hoppar av tåget med några timmars varsel? När sa du upp ditt uppdrag för Nordic Mines, skulle jag vilja veta, för dokumentationens skull? Hörde du det, Martin, frågan? Ja, nu är jag ute och reser så jag kan säga så här till den som ställer frågan. Det exakta datumet det finns i min dator som inte är tillgång till just nu. Men jag skulle säga att det är någonstans 20-22 maj. Både muntligt och skriftligt informerade styrelsen och ledningen i Nordic Mines. Så att jag inte stod till förfogande för omval. Och då är min fråga, hur lång uppsägelsetid har PwC, Pricewaterhouse, med andra kunder? Är det 1 månad inför stämma eller har ni längre uppdrag och åtaganden? Jag är intresserad av tidsfönstret. Som revisor så kan jag avgå på stunden och lämna in till Bolagsverket. Det är jag fri att göra. Jag är inte bunden till ett avtal. Jag har rätt på stämman och om det uppstår frågetecken eller så att säga meningsskiljaktigheter kan uppstå, så finns det ett regelverk för hur vi ska agera när vi avsäger oss uppdrag.
där är man fri att, precis som styrelseledamöter kan lämna sitt uppdrag så kan revisorn lämna sitt uppdrag. Så att alla uppdrag fungerar på samma sätt. I det här fallet så, eftersom det skulle gå ut en kallelse till en ordinarie stämma och det skulle väljas revisor, så informerade vi i relativt god tid om att vårt förslag var att man skulle välja en annan revisionsbyrå. Och det kan vi konstatera att det baserades ju på att det kom in nya ägare, det kom in en ny styrelse som vi inte har någon större relation till. Och då är det väl lämpligt att byta i det här. Det föreligger inga meningsskiljaktigheter, det föreligger inga diskussioner kring alltså revision under året eller en sån sak. Därför att det är skyldigt att redovisa. Det kan jag öppet säga att vi har inte haft någon meningsskiljaktigheter på det sättet. Ja. Utan med att vi uppfattar att verksamheten har kommit till en ny start, en ny position och då är det lämpligt att se över frågan. Herr ordförande. Det är ingenting som har skett i någon slags stund eller ingenting som har skett på konstigt sätt. Jag har en väldigt viktig följdfråga och det har med Nasdaqs 2.8 att göra. Eftersom Nordic Mines har befunnit sig på observationsnotering sedan augusti 2016 så är det mycket beklagligt att även revisor och samtliga i styrelsen hoppar av samtidigt. För det får vissa konsekvenser för bolaget just med risk att avnoteras. Och det är det här tidsfönstret som jag är väldigt intresserad av att diskutera vidare. Men det kan vi ta vid ett annat tillfälle. Vad som är replik där kan jag väl infråga. Alltså, vi lämnade inte styrelsen utan vi sa att vi vid nästa ordinarie bolagsstämma inte längre skulle ta förslaget. Så det var inte så att vi sprang vår väg så att säga. Och det är därför vi står här idag. Utan tvärtom så sa vi det att, och det kan säkert Pranay också intyga. Jag hade en diskussion med Pranay där jag sa att vi kommer finnas med och se till att det här förs över på ett bra sätt. Sen kan man konstatera då att Nasdaq reagerade som de gjorde och då har vi sett en möjlighet att hantera den situationen genom att en del av oss då säger att okej, då ställer vi upp en period till. För att säkerställa då att vi kan hantera den 28-situationen. Ja, där kan man väl också från mitt perspektiv infråga att som revisor kan man välja att avgå på dagen. Men det gjorde inte PwC utan PwC står fast fram till dagens datum till den ordinarie stämman. Och en överlämning sker i normal ordning. Och att ett bolag byter revisor på ordinarie stämma är ingen dramatik. Om man däremot byter plötsligt under året är det en dramatik som jag ser det. Då hade vi Aktiespararnas representant som har en fråga. Ja, det här är Åsa Westhage från Sveriges Aktiesparares Riksförbund. En annan kvinnoröst här på telefonen så att det verkar lätt att röra ihop dem. Men detta är alltså Åsa Westhage. Åsa Westhage ställer frågan så här. Du säger att vi har ingen relation till den nya ägaren. Som om det skulle ha någon betydelse, tänker vi då. Just det faktum att ni är oberoende, det är ju själva poängen. Ni bedyrar ju detta i er revisionsberättelse och så vidare, att ni just är oberoende. Så vad kan det spela för roll huruvida er revisionsbyrå har någon annan koppling till ägarna av det här bolaget? Det kan inte vi överhuvudtaget förstå. Vi kan ju tycka att det är väldigt bra att ni är oberoende. Jag har full respekt och jag kan garantera Aktiespararna att vi är oberoende i varje perspektiv. Däremot så är det väl så att en grupp av investerare ofta jobbar med en eller två större revisionsbyråer. Och man har så att säga en relation där genom att man är van vid att jobba ihop med varandra, man har insikt i hur man agerar i olika frågor, vad man prioriterar vad som är viktigt. Och i det här fallet har vi då en investerargrupp som PwC inte jobbar med internationellt, utan man jobbar med andra större byråer. Och det är det jag menar med relation. Jag menar inte att vi på något sätt är beroende, för precis som Aktiespararna påpekar så är det vi som är beroende ska oss vara. Jag tittar på klockan, jag är småbarnsmamma. Jag föreslår att vi försöker avsluta frågestunden gentemot den sittande styrelsen för att återvända till dagordningen. Delar ni den uppfattningen? Ja. Ursäkta, men vi känner att vi fortfarande inte har fått ställt våra huvudfrågor. Vi har ställt lite följdfrågor här för annars, men herr ordförande, vi tar gärna en fråga och det kanske är andra också som vill för övrigt, men vi ställer oss på väntelista här. Ja.
I just have a small request. I think it's a practical request. I think we all know where we are at this point in time, okay? And the agenda is a pretty long agenda. And as a shareholder, I'm over here to save the company. Okay, let's be very clear about it. So I want my time in terms of communicating how to do business with this company. Simple as that, because I have my shares and their value has to go up. Okay, for all it takes for me to make money. All right, and everybody is over here to make money, right? All right. So my point is that if at all we can go through the agenda as fast as possible, so that we can go and we can communicate in terms of how to do business with this company. Simple as that. Yes. There are options available. I'm pretty sure that options. You will present. Yeah, of course. Okay, and I think that should be more interesting, isn't it? I mean, because this annual report is as good or as bad as you can get. Yeah. All right, so thanks. Ja, jag tycker så här att om man säger att man har väldigt bråttom här, så tycker jag det är nästan en skymf mot de aktieägare som suttit med här år ut och år in i detta bolaget och väntat. Så himla bråttom kan man inte ha, tycker jag, utan det gäller att vara extremt långsiktig när det gäller Nordic Mines. Och tyvärr så är det så att den här frågan om förvaltningen har på olika sätt varit uppe på flera stämmor. Vi har haft uppe frågan om just årsredovisningen då, som ju är den punkten vi just nu avhandlar. Och vi har haft olika synpunkter genom åren. Vi har bland annat haft synpunkter på att historiken i den här årsredovisningen har varit bristfällig. Vi tycker faktiskt att den är bättre i år. Men vi tycker att de siffror som läggs fram är kanske något missvisande. Och det beror, ska vi säga, på att vi tycker här under våren styrelsen flackar fram och tillbaka gällande om det här bolaget ska ha det man kallar för fortsatt drift eller om det ska säljas. Det är ju uppe för diskussion också under den senare stämman här igår. Men vi uppfattar att vid det datum som den här årsredovisningen skrivs under och revideras, då är ju huvudspåret att man ska sälja stora delar av verksamheten. Och trots det så uppfattar vi, och nu är det här frågan då, att den här redovisningen är gjord så som det här bolaget skulle ha fortsatt drift. Det vill säga att vi skulle fortsätta att finansiera det och det skulle liksom rulla på, verksamheten skulle rulla på i någon, kanske inte som förut, men förhoppningsvis på ett lite bättre sätt än förut då. Så vi kan känna så här att om det då är så här i slutet av april att huvudspåret är att man ska sälja det här, varför är tillgångarna, om vi har förstått det här rätt, värderade så som man inte skulle sälja det? Det är bara en fråga, och det är naturligtvis en väldigt formell fråga i det här läget. Men vi kan tycka att det här är ju faktiskt ett underlag som vi också kommer då att ta ställning till den 25 juli. Och då hade det varit bra att få i den här läsa, vad är det då för värden? Hur skulle det se ut om vi liksom sålde det här? Man har gjort en marknadsvärdering utifrån den deal som man i praktiken har på bordet i början av april. Jag kan svara på den här frågan. Det vill jag gärna att du gör. För det frågan är ställd till dig eftersom ingen annan kanske känner sig kanske i första hand manad. Men frågan gäller om fortsatt drift. Ja, jag förstår vad frågan är. Man måste ställa sig på tidpunkten 31/12/2016. Och så måste man titta på vilka beslut hade styrelsen fattat på den dagen. På den dagen för de inget beslut om att sälja verksamheten. Och när det gäller begreppet fortsatt drift så får man vara försiktig nu, därför att det är en redovisningsterm som handlar om man har tillräcklig finansiering eller inte. Det handlar inte om man ska driva egna verksamheter eller sälja, utan det är en helt annan fråga. Den 31/12/2016 fanns inget beslut om att sälja verksamheten. Då kan man inte redovisa det som om man hade fattat ett beslut på den dagen. När man kommer till Q1, när man kommer till Q2 så har man en fråga att ta ställning till.
men inte på 31/12/2016. Nu hade det säkerligen varit gynnsamt att kunna presentera en så kallad proforma. Men det är ingen formell del i en årsredovisning. Man kan inte lägga in en proforma-del i en årsredovisning eftersom den följer ett formellt format. Så med all respekt för viljan att se hur det skulle ha sett ut om man hade bestämt sig för säljare, så kan man inte göra det. Den här följer den formella praxis som finns och uppfyller de krav som finns. Men det var ju så att det fanns en företrädesemission då också på bordet vid årsskiftet. Styrelsen kommenterar ju själv att det finns inte tillräckligt med pengar i bolaget för att driva det i 12 månader ytterligare. Och då känner vi så här att då måste det ju ur revisors synvinkel vara en förutsättning att det finns en hygglig plan på hur man då ska finansiera bolaget lite längre fram för att man ska acceptera en värdering som gäller fortsatt drift. Men ganska snart så står det ju klart för alla och en var att den här finansieringsplanen, den sprack ju. Det är helt klart så att när revisorn skriver på det här i framåt april, då hade ju finansieringslösningen spruckit och det fanns en annan plan på bordet. Också vid den 31/12 som sagt, då kan man ju verkligen fråga om man tittar på siffrorna om det fanns förutsättningar för fortsatt drift. Nej, det fanns det inte. I synnerhet inte som alla sedan uppräknade för, så att säga, då planerade finansieringsrundor ju sprack. Vi känner så här, vad ska man kräva för att man ska få fram en värdering som inte förutsätter fortsatt drift? Det tycker vi är en bra fråga när man tittar på Nordic Mines redovisning. Och som sagt, med facit i hand så tycker vi att det här är en väldigt dålig redovisning. Vi har väldigt lite att luta oss tillbaka på. Bolagets styrelse har berättat här att man har försökt att hitta olika lösningar för att hitta en trygg hamn. Och uppenbarligen har inte det handlat om att vi ska ha en fortsatt drift med de befintliga aktieägarna som sitter i det här bolaget. Det är det som är upp på förslag här. Men ett halvår efter och efter många turer så lägger man fram den här årsredovisningen slutligen på en stämma den 30/6. Och att då säga så här att ja, men vad som eventuellt gällde per exakt 31/12, det tror jag inte riktigt. Det ger inte en rättvisande bild av det här bolagets förutsättningar per den 31/12. Det har händelserna under första halvåret 2017 tydligt visat. Man kan konstatera också att årsredovisningen är upprättad under förutsättning av fortsatt drift med en väsentlig osäkerhetsfaktor som beskrivs av styrelsen, som beskrivs av revisorberättelsen. Så att man ska kunna tillämpa den principen så krävs att det finns realistiska finansieringsalternativ. Det innebär att ribban är relativt lågt satt för vad som är realism. Läser man årsredovisningen så är tillämpningen av konsuln egentligen tillämplig fram till styrelsen har fattat ett beslut om att sätta bolaget i konkurs där det inte finns något kvarstående finansieringsalternativ. I det här fallet så fanns det företrädesemissioner som diskuterades som sedan lades ner, men det visar på en vilja att finansiera bolaget om än vacklande. Det finns intressenter som är beredda att förvärva verksamhet och skjuta in pengar. Sen, så att säga, där måste man dessutom då göra en väldigt, jag kan förstå om det känns som en konstig uppdelning, man måste göra en uppdelning i redovisningstermer. Och om Åsa tycker den är märklig så föreslår att vi diskuterar den med International Accounting Standards Board i London som välkommen tar någon synpunkt. Jag kan inte göra någonting åt det. Man måste ställa sig vad styrelsen har beslutat om 31/12, det är en gränsvärde. Därför att händelser efter det ska inte påverka så är inte förhållandena före och det gör det inte i alla fall. Ja. När det gäller finansiering så har man beaktat hela det som faktiskt man skriver på vad som händer. Jag kan berätta. Alla de här händelserna visar på att det faktiskt finns en finansieringsvilja. Om den sen är bräcklig, om det sen dras tillbaka etc. så finns det ett intresse för att finansiera bolag. Herr ordförande, kan vi fortsätta med dagordningen? Jag tror vi får runda av lite. Anneli hade en fråga. Jag kan meddela som ett svar till revisorn att Aktiespararna får löpande dialog med FAR i första hand i redovisningsfrågor. Vi brukar sparka upp sådana här exempel till FAR och de tycker det är mycket intressant
att se den här typen av gränsdragningsfrågor i den här typen av bolag. Så att det är en av våra funktioner, skulle jag vilja påstå, där vi kan fylla en funktion i den här marknaden, det vill säga visa upp för revisorerna hur det verkligen kan se ut ute och få också förändringar i redovisningsreglerna med utgångspunkt ifrån det. Tack. Ja, jag har jättestor respekt för Åsa Westhagen och de frågor som du framför. Men ni äger inga aktier i Nordic Mines? Ingen... Förlåt? 88 stycken Ja. representerar aktiespararna. Självklart gör vi det, annars har vi inte välkommen här. Jo, alltså, förlåt, det är inte min poäng. Min poäng är att jag föreslår att vi återgår till den dagordning som ligger så att vi kan fatta viktiga beslut, och oavsett hur trassligt det sett ut i detta bolag så finns det möjligheter att göra någonting bra av detta i slutändan. Jag personligen är väldigt intresserad av att höra vad Pranay Panda har i pipeline och andra frågor. Så jag yrkar... Jag tycker det är helt okej, men jag skulle vilja höra egentligen eftersom vi inte har någon som kan prata om årsredovisning, varför kan man inte bara fråga kort uttalande från revisorn vad han tycker om bolaget, han får beskriva bolaget lite, är inte smart, för det är någonting min revisor gör med i mitt bolag. Jättebra. Så att han kan ju lika gärna göra ett lite uttalande vad han tycker om bolaget och dess standard. Hörde du frågan, Martin? Ja, jag hörde frågan, men egentligen så kan man säga att om inte styrelsen vill uttala sig om bolag så kan jag inte sätta revisorns uppfattning eller uppgift att uttala sig om bolaget. Jag har avgivit en revisionsberättelse och gjort en sån här revision, och det är den som jag har uppgift att årsdagens redovisa. Jag har också svarat på ett antal punkter när det uppfattar specifika frågor. Att generellt beskriva bolaget och säga vad jag tycker om X, Y och Z är faktiskt inte. Det är ganska dåligt. Ja, men ni hörde revisorns inställning. Hans, har du någonting du vill säga avslutningsvis på punkten framläggande av årsredovisning? Nej, förutom att jag hoppas att någorlunda nöjaktigt har besvarat era frågor. Har ni ytterligare frågor? Men då tackar vi dig, Hans, och så får jag ställa frågor. Ja, då tackar jag dig då. Så får jag fråga stämman då om vi kan anse att årsredovisning och sen redovisning och revisionsberättelse och koncernrevisionsberättelse lagts fram till stämman. Kan vi svara ja på det? Ja. Och då går vi vidare till beslut då om stämman kan fastställa resultat på balansräkning samt av koncernresultat och koncernbalansräkning. Vi lägger ner vår röst. Va? Vi lägger ner vår röst. Det är noterat, och i övrigt kan vi fastställa det? Ja, jag uppfattar tystnaden som ett ja. Vi tackar dig nu, så att du behöver inte säga något mer. Inte just nu i alla fall. Så tack så mycket. Herr ordförande, vi ändrar oss. Vi lägger ner. Vi röstar nej faktiskt. Ni röstar nej. Det är noterat, sekreterare. Och beslut om disposition av bolagets resultat enligt den fastställda balansräkningen. Kan stämman fatta beslut om det? Nej. En nej, övriga ja. Ansvarsfrihet för styrelseledamöter och verkställande direktör. Nej. Nej. Får vi en handuppräckning på den då? Jag vill komma med ett förslag. Ja, okej, Anneli, alla hör mig. Jag vill komma med ett förslag, och det är att inte erbjuda ansvarsfrihet till de ledamöter som inte är närvarande. Alltså Salim Govani, Saradi Rajan och Vinod Sethi. Det är mitt förslag. Och motiveringen till detta, det är för att jag har uppfattat att de styrelseledamöter som är närvarande har en ambition och en vilja att sitta i förhandling med oss inför framtiden, och då föreslår jag att vi skulle kunna vara tillmötesgående och bereda dessa herrar ansvarsfrihet. Däremot inte de som inte är närvarande, just med hänvisning till att de inte är samarbetsvilliga och att kursen har mer än halverats, som troligtvis kan hänvisas till att
emissioner har blivit indragna, inställda stämmor, trassel och troll i publiceringen av information och så vidare. Och 2.8. 2.8 Nasdaq. Anneli? Ja. The meeting. Can we have this? This is the important point. Yes. Can we have it translated Yes. to English? Yes. Could you make it short? Okay, do you want me to translate it? Or shall I or you? Yes, please. I have a suggestion as far as discharge for the board. And my suggestion is that we will not give discharge to the 3 gentlemen from the board that is not present, which is Salim Wani, Saradi Rajan, and Vinod Sethi. However, just because of the 4 gentlemen who are here representing the old board, they have shown cooperation and willingness to be a bridge for the new and the old board, and so on and so forth, help us to avoid 2.8 of Nasdaq. That's my suggestion. Yes, I agree with you. I completely agree. I think that I think that the 4 people sitting down over here, if it weren't for them, yes, honestly speaking, I think the section 2.8 has no solution, to be honest. As straight and simple as that. So we owe it to these guys, no question about it. Ja, då har vi ett yrkande om att de närvarande i styrelsen ska beviljas ansvarsfrihet, medan Vinod Sethi, Salim Govani och Saradi Rajan inte ska beviljas ansvarsfrihet. Kan stämman anta det? Ja. I de här fallen så brukar man ta dem en för en då, så får man rösta per person. När det, man brukar inte ställa motförslag liksom. Det var yrkande, men vi kan göra. Jag tycker det är lite märkligt att relatera ansvarsfrågan till om man är närvarande på den här stämman. Ansvarsfrågan relaterar ju till föregående verksamhetsår, 2016. Och det gör det också. Ja. Det är bara ett annat sätt. Får jag besvara här? Jag yrkar avslag för alla. Ja. Får jag förklara hur vi har tänkt? Det finns en vilja och en ambition av de 4 herrar som är närvarande att vara tillmötesgående och således skapa en kontinuitet i styrelsen som också Nasdaq efterfrågar. Ja. Och vi kan inte beröva dem ansvarsfriheten och ha dem kvar i styrelsen. Och då slår 2.8 emot oss med risk för avlyssning och andra komplikationer som vi inte vill ta i. Så det finns en logisk förklaring till detta förslag. Då gör vi så här att jag kommer att fråga stämman för var och en av styrelseledamöterna om de kan beviljas ansvarsfrihet istället. Kan Vinod Sethi beviljas ansvarsfrihet? Nej. Kan Salim Govani beviljas ansvarsfrihet? Nej. Kan Christer Söderholm beviljas ansvarsfrihet? Ja. En liten grej bara. Jag vill lära känna de här gubbarna där framme, så att när herr ordförande ropar ert namn, kan inte ni ställa er upp då så att vi ser vilka ni är? Absolut. För nu gäller det att bygga broar här. Ska vi ha en tag? Då ställer jag frågan en gång till. Jag uppfattar det. Kan Christer Söderholm beviljas ansvarsfrihet? Ja. Då finner jag stämman beslutat att Christer Söderholm beviljas ansvarsfrihet. Ja, kör. Kan Hans Andreasson beviljas ansvarsfrihet? Ja. Jag finner stämman beslutat att Hans Andreasson beviljas ansvarsfrihet. Kan Torsten Börjeman beviljas ansvarsfrihet? Ja. Jag finner att stämman har beviljat Torsten Börjeman ansvarsfrihet. Kan Kari Langenoja beviljas ansvarsfrihet? Ja. Jag finner att stämman har beviljat Kari Langenoja ansvarsfrihet.
Kan Saradi Rajan beviljas ansvarsfrihet? Nej. Jag finner att man inte har beviljat Saradi Rajan ansvarsfrihet. Kan vi nog se att det beviljas ansvar? Vi har redan funnit svaret på. Och därmed så tog jag gått igenom hela styrelsen, va? Nu har vi nu en röstlängd så vi kan... Absolut, det är nästa punkt. Har alla tagit del av röstlängden? Jag har den här. Ja. Jag har ett förslag. Istället för att kopiera upp röstlängden så föreslår jag att Torbjörn skickar upp den på PowerPoint. Det låter som alldeles utmärkt. Vi vill ha en här. Jag tror det är många som vill ha en kopia. Ja, man kan ta en bild med sin Men det telefon. kanske kan ordnas senare, så kan vi i alla fall fatta beslutet. Nu har vi gått snart 2 timmar och vi har inte någon röstlängd. Nu börjar Men det är nog med. Det är så det är. Så. Ser alla den? Så, det kan konstateras då att... Ja, vi är ju inte ens med i röstlängden. Ursäkta. Eller så 88 är med. Ja, men. Eller ja. För det första är det ett antal som inte är med på röstlängden och för det andra så kan man inte ha ombudet som i röstlängden utan det är ju aktieägaren som ska stå i röstlängden med angivande av vem som är ombud. Vi har alla fullmakter med oss. Ja, men jag är inte med på röstlängden så får inte vi heller. Ja. Är det någon som vill titta på alla fullmakter så har jag dem i original här. Ja, men vi har, alltså, Men du påstår att inte vi är anmälda till stämman. Jo, ni är anmälda. Men varför är vi inte i röstlängden? Torbjörn Bygdén har mottagit er anmälan till stämman. Ja. Men varför är vi inte... Ursäkta, jag fick... Sveriges klart att ni Aktiesparares Riksförbund. Ja, det är klart att ni ska såklart vi ska. 88. Men man kan konstatera att de dominerande aktieägarna här i Lands och Holding med 61,79% av närvarande aktier. Och sen har vi Anneli med sina fullmakter 32,53% av aktierna. Kent Edgard är inte med på listan här. Hur så? Kent Edgard är inte med på listan här. Anneli hade en process där hon gick igenom och Ja, jag lämnade den listan till dig. Ja. Vi som inte känner Anneli, Ja, ni kan känner du inte berätta i vilken egenskap du är fullmaktsinsamlare? Jag mejlade igår. Är det lämpligt att jag svarar på den frågan nu? Ja. Kort. Ni som inte känner mig, jag heter Anneli Önneby. Jag har varit en väldigt aktiv aktieägare i Normi i några år. Jag har gjort väldigt mycket research, varit på aktieägarmöten, stämmor, varit i en intensiv dialog med medlemmar i styrelsen. Jag har träffat och mejlat med Panda i ganska stor omsättning också under det här året. Många känner mig kanske under namnet Momani Nomi i det digitala flödet på sociala medier. Jag är alltså Momani, men jag heter Anneli Önneby i verkligheten. Jag fyller 45 nästa år, jag har 2 små barn. Jag har en magister i historia och statsvetenskap. Och ditt fantastiskt fina intresse för Nordic Mines grundar sig på vad? Vad grundar sig ditt stora arbete med Min pappa är född i området kring Laiva. Han växte upp där, han har simmat i sjöar och hittat guldklimpar när han var barn. Sen kom han till Sverige för han träffade min mamma och bosatte sig här och han har under min barndom pratat om guldet i de finska skogarna. Sen fick han cancer 2012, väldigt hastigt lustigt. Men det sista han sa till mig var, se till att få upp det där jävla guldet. Och jag fick en del i arv efter honom som jag köpte. Jag valde att gå in sommaren 2015 Vilken månad? Förlåt? Vilken månad? Sommaren, jag vet inte om det var juni, juli, ja, sommaren 2015. Så, en kort historik bara.
Då föreslår jag att vi ajournerar oss i 10 minuter och återsamlas här 5 mil så vi får ordning på den där listan. 5 mil här inne igen. Ja. Nej, jag förstår det ni sa, men det är så här tidsmässigt. Det har ju ganska mycket tid. Ja, men du har inte sökt på aktier? Jo, men Anneli hade en process här de kallat till sig människor. Visst, jag försöker Så skulle jag skicka fram. Jag precis samma sätt som alla andra. Jag vet att det kom ut fel. Det var vad det jag ville säga. Jag vet att det kom ut fel och det var inte min orsak eller min vilja på något vis liksom förminska eller förringa eller liksom något, utan bara klantigt. Det är helt enkelt så att vi har ju 60 000 aktieägare. Men vi samtidigt har fullverkligen inte verkligen Ja, precis. Men det sitter ju flera aktieägare här än att jag håller till som är medlemmar. Medlemmar i Uppsala. Nej, det kom ut helt fel och det var inte så jag menade. Nej, inte jag heller. Ja. Anneli, ska du komma också då? Men det får du rapportera själv. Det kan stå på, hittar ni oss i aktieboken? Sveriges Aktiesparares riksförbund ska det stå. Aktiespararnas riksförbund. Genom ombud. Åsa Jag behöver uppsöka lite utrymme. Passa på en. Ungefär den kommer att serveras en mindre måltid. Aktiespararnas nya Och jag vill ha nästa överlevnadskit på barnställen. Fina grejer. Minsann var det som jag lite stressad för jag skulle lugna och sitta även på bussen. Men jag satt på bussplatsen Du hade en riktig, för jag hade annars löt från bilen. Då hade jag ju kommit. Ja, det var genomblöt. Ja, exakt. Jag hade många problem. När man kommer upp från tunnelbanan, 3 utgångar. Ja, men precis. Ja, och så i början då, jag tog en godtycklig utgång sen där, så visste jag inte var jag var. Och så gick jag åt helt fel håll. Hur många gånger som helst. Man tappar ju helt, och sen har man den här telefonen också. Det hjälper ju inte precis att hitta ner i underlivet. Nej, och just där är det lite obetecknat. Ja. Så till slut så vad har du slagit i? Ja, det är alltid så när jag har semester. Det är tradition. Nej, det är så att mitt landställe har väldigt låga dörrar. Och det räcker med att någon stör precis när man passerar. Nu har grabben kommit upp i samma ålder. Han är skitförbannad. Jag inte ska fasta den där. Vi har en sån här låg i källartaket också. I mitten så går en järnbalk. Och den är förstås ännu lägre än man säger. Och där är lite mörkt också i källaren. Där är det jättelätt att liksom slå i för den som är lång. Det börjar stan, men då är det så svårt för en minskningsskärpan. Då kan du skriva ner. Och sen när du använder mig hålla. Ja, 77.
skrivit igen det. Det räcker att man är på väg in i huset och så är man i 3 år. Ja. Så är det okej? Ja, visst. Så då gör man det? Ja. Ja, då blir det samma. Vi har en lön som står till på detta ställe. Jag tänkte att det är lite svårt. Vattenprojektet, vattenprojektet. Så ser man inte riktigt de här kvistarna komma. Det vet jag inte riktigt om. Men det blir det så här om de börjar få demensproblem. Det är sant. De var nere med grabben till byggen. Ja, det hoppas jag verkligen inte. Så plockar vi ner grejer. Sen går vi från bryggan. Så ska vi upp till bilen. Ska du inte ha med tröjan? Jag har precis gått förbi tröjan. En meter ifrån. Det borde ju vara snart. Du är barn hela tiden. Du har demensproblem. Du får inte ner tröjan. Vad beror på det allting? Jag ska se, vad hette du för någonting? Här är Lundin. Där är Lundin. Och har hur många aktier? Det var det jag mejlade om. 4 129. Stämmer, ja. Det är lite viktigt nu att vi alla är med här för att... Ja, så jag ska promenera lite grann. Så promenera. Du lyckades pressa in den här valberedningen också. Jättefint. Då måste man trycka på den knappen. Torbjörn, scrolla upp lite grann. Jag har 1, 2, 3 fall.
Titta hur är det den här börsen. Aldrig använt sig Vi har sett kallelsen precis, så den kommer ju 21 kallelsen. Jag har gjort det. Ja, har du gjort det nu? Ja. Men vi måste absolut använda oss. Vi har inte bestämt vem som ska. Men jag frågar honom, jag vet inte, när jag tänkte om straff. Ja, det är en bra fråga. Så därför det skulle vara jag måste komma jag måste skaffa pengar. Kan vi bara göra det? Ja. Vi kör innan. Jag tänker mig att det här, så som förslaget är, deras förslag, det är ju den gamla styrelsens förslag om jag förstår hela den. Så därför att det tror jag de har ställt redan på hösten förra året. Men alltså den var ju igång, men sen blev det ju halt, så den har ju stått stilla då. Men i början drevs den ju, men det blev ju för dyrt. Men de har utrustat sedan de har skrivit om den här ja, men precis. Jag läste också det. Jag vet inte hur det ser ut. De har skrivit att de har effekt. Exakt, det är som en analysverktyg. Ja, det blir bättre. Sen var det där frågan om priset också. Så att 25% effekt om det hade varit priset hade varit detsamma. Men sen har priset då låter så att vi inte har bråttom. Vi har otroligt bråttom. De tänkte starta den här gruvan. Priset skulle vara ungefär 600 $. Men det var riktigt, men nu är det fortfarande mycket deltagningar. Det är omkring den här. Sedan kan man de har sjunkit i det här vattnet från 0,6 gram. Kostnaderna, alltså det måste täcka kostnaderna. Det går inte starta gruvan när de ska gå på luft. Välkomna tillbaka. Då fortsätter vi. Och här har vi ett stycke röstlängd. Kan stämman godkänna den här röstlängden? Ja. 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 Kan stämman besluta? Perfekt. Är jag vill ha en kopia på det här. Jag är justerings. Ja, absolut. Det ska vi definitivt se till. Då kommer vi till punkten 9. Bestämmandet av antalet styrelseledamöter, revisorer och revisorssuppleanter. Bolaget har idag 7 stycken styrelseledamöter om jag är korrekt informerad. Kan stämman besluta att det ska vara 7 ledamöter? Ja. Jag har ett förslag att minska antalet styrelseposter. Ja. Vill du utveckla eller? Förlåt? Vill du utveckla eller? Nej, just med tanke på ekonomin i bolaget etc. så kanske det kan vara av intresse för bolaget att under en tid minska styrelsens omfång för att effektivisera arbetet, möjliggöra att alla kan närvara på alla möten och poster etc. Det blir färre kanaler att förhålla sig till med en förminskad styrelse. Ja. Hur många personer? 5 personer. Då har vi ett förslag att ta ställning till. Och det förslaget lyder att det ska minska antalet styrelseledamöter till 5. Vad är stämmans uppfattning om det? Ja. Kan stämman besluta att antalet styrelseledamöter ska vara 5? Ja. Då ska man besluta det. Nu frågan om antalet revisorer då, och då vet inte jag faktiskt hur många revisorer har varit. Det har varit en revisor i bolaget, va? Ja, en huvudrevisor. Kan stämman besluta att det ska vara en revisor i bolaget? Ja. Och en revisorsuppleant? Ja. Då går vi till
punkten. Ursäkta? Ja. För revisorsvalet där så skulle det kunna vara en revisionsbyrå man väljer. Mm. Och då väljer man byrå. Sen utser byrån vem som blir huvudansvarig. Mm. Och jag tror att det är så det har varit i PwCs fall eftersom det står deras namn för upprättelsen. Det är också en möjlighet att vara på så sätt istället för personval. Jag förstår. Hur har det varit? Det har väl varit ett byråval. Det har varit ett byråval. Det hörs inte, tror jag, vad ni svarar. Hör ni längst bak? Det har varit ett byråval i Nordic Mines. Och då formulerar jag frågan, kan stämman besluta om att bolaget utser en byrå? Ja. Då går vi till punkten 10. Fastställande av arvode till styrelse och revisor. Då är det kanske någon i styrelsen som har någonting att säga i den delen, hur det var, eller om det finns något förslag eller så. Så stämman kan ta ställning till någonting. Ja, ersättning vore ju trevligt, men det föreslås väl ingen förändring. Utan att, och hur har det sett ut historiskt då? 200 000 per år till oberoende styrelseledamöter. 200 000 till oberoende styrelseledamöter per år. Och det föreslås att det ska vara oförändrat. Ja, styrelsen har i vart fall inte förberett något förslag i den här delen. Nej. Men då föreslås att det ska vara oförändrat. Kan stämma fatta beslut om detta? Ja. Och sen är det frågan om arvode till revisor. Enligt godkänd räkning. Enligt godkänd räkning. Det kan stämma fatta beslut om också. Ja. Då kommer vi till punkten 11. Val av styrelseledamöter, styrelseordförande och revisor. Och då är det 5 stycken styrelseledamöter som ska föreslås. Finns det några förslag? Jag har inte sett något här och nu i vart fall, men det är någon som har den punkten. Det har inte kommit något från valberedningen i vart fall. Kan jag få? Jag tror inte att det finns valberedningens ordförande här. Utan jag får väl ta den här punkten och föreslår då att till styrelsen väljs då Torsten Bergman, Hans Andreasson, Christer Söderholm och Fredrik Zettergren. Och att som styrelseordförande Fredrik Zettergren. Det var 4. Jag har inget femte förslag. Finns det några ytterligare förslag? Jag har en fråga. Ja, varsågod. Ja. Tidigare annonserades Ludmilla Lundberg som ledamot till styrelsen. Är hon fortfarande intresserad? Är det ett tänkbart namn? Kan vi inte föreslå Anneli? Ja. Tack för frågan. Jag står helst utanför för att jag tycker att jag vill vara en kritisk granskare av styrelsens arbete. Och om jag sitter i styrelsen kan jag inte granska mig själv. Det är visserligen sant, men dels är du en kvinna och det verkar vara rätt så manligt deltagande hittills, så skulle du behöva lite upplandning. Dels har du visat ett väldigt stort intresse och stort kunskap om bolaget. Och det behövs ju verkligen någon som har den energin och som kan vara med och fatta besluten, inte bara titta i backspegeln. Och du verkar kunna platsa, tycker jag, i sätena i bilen. Ja.
Jag tackar jättemycket för det omdömet. Jag upplever att jag är mer bekväm och mer jobbig om jag sitter utanför styrelsepost. Säg inte det. Jag föreslår Ludmilla Lundberg om hon finns tillgänglig för den posten. Vad har du? Nu har vi ju lärt känna lite av din bakgrund och ditt engagemang. Ludmilla Lundberg vet vi inte så mycket om. Hon är ju kvinna i och för sig, så det stämde ju då in på beskrivningen. Men vet vi i övrigt någonting om? Ludmilla är en person som har jobbat här hos mig som seniorkonsult och har en lång bana inom ekonomi. Jobbar med koncernredovisning och ganska tunga poster inom svenskt näringsliv. Jobbar med börsregistrerade bolag. Hon är 62. Men hon har väl vacklat om hon är intresserad av en styrelsepost. Så att jag skulle vilja säga nej, att det törs vi inte fatta ett sådant beslut. Måste vi utse den posten nu då, eller kan vi återkomma om det? Gå och lämna förslag och återkomma senare om den tackar nej. På det. Föreslår du här i egenskap av aktieägare eller är det någon annan aktieägare som... Nej, jag är här i form av valberedning. Okay. Men det var någon som sa att valberedningen inte hade hört av sig? Ja, det finns en valberedning och jag är en av deltagarna, men det finns inget arbete där. Valberedningen har en gång lämnat ett förslag. I kallelsen som jag har, då finns det ju förslag på ett antal namn som inte nämns här. Får de dragits tillbaka sin kanal till exempel Pranaya Panda is suggested as a board member in the agenda. It has been, yeah. There is a suggestion that has been distributed. For this meeting. Are you available for the board? Come again? I was waived for the board. You were suggested in the meeting agenda. For the board composition. Board member. Yes, I was suggested as a board member, but I think we have given one more announcement that was post the section 2.8 that NASDAQ brought up with. And as per section 2.8, which I'm going to cover in this presentation, we need to have a compliant solution, okay, for eliminating section 2.8. And fortunately or unfortunately, I'm not compliant. Because? I'm not. Because the compliant rules of NASDAQ says that, well, as per the rule book, you need to have listed company experience since the last 3 years or what have you. And I think in the same breath, neither Vinod Sethi is compliant nor Saradhi Rajan is compliant. And I believe that amongst the board members sitting down over here, Hans is compliant, Touston is compliant, and Christer is compliant. Kari is not compliant. So the composition of board members that Lao Tzu is suggesting as a nomination committee member is basically a mix of compliant board members, so that we are compliant with NASDAQ with section 2.8. As a result of which, personally speaking, I don't fit into that compliance system. So do many of them. So we had 7 board members. It was Christer, Kari, Touston, Hans, Vinod, Salim Govani, and Sardi Rajan. And if one were to really do a diligence on the composition of the board as one were to speak today, only Hans, Touston, and Christer are compliant. And as per the compliant rule book of NASDAQ, you should have more than 50% of the board members compliant. Okay, and that's the reason why we have to restructure the board membership
in terms of getting it down to the minimum, which is 4 as of today basis, out of which 3 have to be compliant. So that's the maths. That does not mean that your board will not increase in size, but as of today basis, to stick to the rule book, okay, it is compliance as well as continuity. So if I have to take compliance, then I believe there are only 3 members who are compliant. Can't we make a suggestion and then wait? Can we make a suggestion and then wait till if he says no or someone says no and then make a decision? They've already said it. Like Yeah. Let's. I've consulted with my lawyer. Okay. Section 2.8 triggered in when the annual report said that the old board members are not up for re-election, okay, for the AGM, and then Lao Tzu had to react to that, okay. So we put in. So basically, I was told that practically none of the board members will be up at this AGM, all right. So thus my name came in, and I recommended about 5 or 6 board names, which you see in your paper. And then NASDAQ reacted to that. NASDAQ said that you can't, some of the board members that I had recommended were non-compliant, A. B, but I think the most serious thing was that you need to have continuity. You can't just kind of, have one board go and another board come in and stuff like that. So NASDAQ intervened over there. So this is whatever that we are doing now as the largest shareholder, we are just reacting to NASDAQ's issues. Yes, I had a suggestion. If we can't fill the 5th chair in the board, maybe we should go back and just reduce the board to 4 people. No, so the statutory, the article says that minimum you should have 4, yes, and maximum 8. So with 4 you are already compliant. So we don't require a 5th one as such. Vi kan alltså välja 4 stycken. Ja, Christer Sönholm. Jag håller med vad Anneli just sa. Nu då vi hör presentationen som Pranay Panda håller, så kommer ni att se att bolaget genomgår stora förändringar. Nuvarande Nordic Mines ABs roll kommer att bli annorlunda än vad det är nu. Det blir mer eller mindre ett holdingbolag. Däremot så får vi ett större och tyngre bolag som ska sköta operativa driften, och där blir det styrelsemedlemmar. Så jag rekommenderar att vi både som ordförande föreslår återta beslutet om 5 och väljer 4, och vid behov återkomma på extra stämman i 25 juli. Plus vi ska höra vad Pranay presenterar, så får ni se vart vi är på väg. Men nu förstod jag, vi har valt att det ska vara 5 personer i styrelsen. Men vi kan välja 4 eftersom bolagsordningen säger att det kan vara lägst 4. Så beslutet är att det ska vara 5, men vi väljer 4. Nej men vänta nu här, ta det här en gång till. Nu har vi flera olika förslag här. Vi har en person här som ställer ett förslag, men som inte är en aktieägare, som inte får ställa ett förslag. Ta det här nu en gång till. Det här är ju helt... I bolagsordningen för bolaget så står det att det kan vara lägst 4 ledamöter i bolaget. Och så har vi fattat beslut om att det ska vara 5 nu idag. Det går ju att ta tillbaka. Ja, det går att ta tillbaka om vi vill att det ska vara 4, eller stämman vill att det ska vara 4. Annars går det ju att välja 4 idag, eftersom det kan vara lägst 4, ska vi välja ytterligare en senare. Så kör vi bara på 4. Ja, men tar vi 4. Ja. Tanken är att vi efter genomgången från Pranay Panda och inför framtiden har en tanke om 5. Så det kan ju vara att vi förbereder oss för framtiden att ha 5, och så fyller vi den 5:e stolen successivt i en övergångsperiod. Men alltså, vi måste ju ta ett sådant beslut från stämma också. Den personen kan inte hoppa in sen från sidan eller någonting.
då ska ju beslutet upp igen i alla fall. Då blir det ju antalet ledamöter upp igen. Så det hjälps ju också. Extrastämman är Jag måste säga att från vår sida, vi är fullständigt förvirrade för att vi uppfattar här att det här förslaget nu från huvudägaren har dragits tillbaka. Är det för det första rätt eller är det så bara att huvudägaren inte förstår riktigt vad vi håller på att prata om här på svenska så att han inte riktigt är med på att vi inte har ännu kommit till det att han ska lägga sitt förslag eller hur det är? Vi har fått ett förslag här i de papper som vi har begärt att få inför stämman och nu presenteras det via, inte utav valberedningen själv utan utav bolagets IR-person, ett annat förslag om jag förstår det hela rätt. Eller har du samma förslag som Anneli? Jag har förmodligen samma förslag som Anneli. Men det vet vi ännu inte. Vadå? Eller vad? Vad får en rösta om? Du vill säga något också? Jag vidhåller 5 ledamöter och I will nominate Panda as a board member as number 5. Yeah. And we can make a new decision in July. Vad säger stämman om det? Du måste ställa olika förslag mot varandra. Vi kan inte veta vad vi röstar om annars. Har vi 4, 5? Har vi bankat det? Vilka förslag har vi? Ja, så är det. Som jag uppfattar det här nu så har vi fattat beslut om att styrelsen ska omfatta 5 personer. Bolagsordningen per idag säger lägst 4 personer. Och som jag ser det första förslaget då att vi röstar om 4 styrelseledamöter håller öppet för att senare vid en stämma välja in en 5:e. Det är det första förslaget. Det andra förslaget, ja, vi opponerar oss mot det för det är inte brukligt, så fungerar det inte. Det andra förslaget är att vi ändrar och fattar beslut om att styrelsen ska bestå av 4 personer här idag. Det är de 2 förslagen. Vi kan kalla det förslag 1 och förslag 2. Jajamensan. Kan man inte göra så att vi tar 4 nu idag och sen har en extra stämma på vi ska få 50 sen? Ja, men det förslaget här. Ja, men att du tar 4 idag, okej. Här uppe är det. 4 idag. Så att vi tar dem på lut och vänt som hon säger. Jag förstår henne. Absolut. Det går inte så. Ja. Herr ordförande, tyvärr det går inte på det viset. Vi kan inte välja 5 och sen ha 4. Nej, tyvärr. Nej, att vi tar, vi sa det så att vi väljer 4. Nej, alltså vi har bestämt numerären. Att det bara, jag exakt det menar, att det ska bara vara 4. Numerären. Vi kan inte ha 5. Men är det enklare att stämma föredrar helt enkelt att vi ändrar det beslutet och beslutar att styrelsen ska bestå av 4 personer fram till nästa stämma. Så är det kanske det smidigaste. Jag uppfattar att... Det är korrekt. Ja, då uppfattar jag det. Och då... Nej men herr ordförande, du måste ju gå till omröstning. Du kan inte Nej, säga, du ställer proposition och då får du lägga 2 förslag mot varandra, herr ordförande. Jag ska göra det. Ja, det första förslaget hörde vi kallar för 1. Det andra förslaget är att vi fattar beslut om att antalet styrelseledamöter ska vara 4. Ja. Vi har ju beslutat om 5 och jag vidhåller att vi ska ha 5. Ja. Herr ordförande, då får vi rösta. Vi begär omröstning för annars så kan vi inte gå framåt känner jag. Nej. Då kan vi första förslaget det som vi har beslutat om. Det är förslag nummer 1. Och det andra förslaget är förslag nummer 2. Det vill säga att vi ändrar det andra beslutet säger att det ska vara 4. Vilka är för förslag nummer 1? Alltså det är så oklart ställt så att jag tror du får säga så här, 5 eller 4. 4 eller 5. Ja. Vilka tycker 4? Vilka tycker 4? Vadå? Att vi fattar beslut om 4 styrelser. Ja, det är bara 4. Bara 4. Bra. Och då uppfattar jag det som att det finns en majoritet som sitter här inne. Nej, du har honom här som inte röstar på det. Okej. Panda. Renee, 4 or 5 board directors. 4 or 5 directors. The question is how many board members should we have until the next EGM?
Yeah, I 4 or 5? I think I'll go in with 4. Yes. And you vote for 4? Yeah, I vote for 4. Okej, så då finner jag att stämman har beslutat att det ska utses, eller att styrelsen ska bestå av 4 styrelseledamöter. Och då är förslagen då ställda av Torbjörn Westén som föreslår Hans Andreasson, Torsten Börjeman, Christer Söderholm och undertecknad då 4 stycken personer. Finns det fler förslag? Nog med förslag. Nog med förslag. Det fanns ju ett förslag här ytterligare. Ja, då plockar han här igång. Det uppfattar jag att han säger nej. Så. Det är ju 4, så det är bra. Okej. Och då frågar jag stämman så här. Kan stämman välja Hans Andreasson? Ja. Ja. Då finner jag stämman har fattat beslut. Ursäkta bara, en gång till. När du säger ett namn på styrelsemedlemmar, ställer upp så jag kommer fastna i vad de heter. Hans Andreasson. Ja. Torsten Börjeman. Ja. Christer Söderholm. Ja. Och Fredrik Zettergren vill säga ja. Tack för det. Då går vi helt enkelt till punkt nummer 12. Och där står det styrelsens förslag till beslut om riktlinjer för ersättning till ledande befattningshavare. Det är en punkt som är förberedd. Inget förslag förberett, utan från styrelsens perspektiv så ser vi ingen anledning att ändra på föreliggande riktlinjer. Är det någonting som stämman kan fatta beslut om? Ja. Alltså jag förstår inte när ni säger att det inte finns något förslag. Ni har skickat ut ett förslag. Men det är ingen ändring i förhållande till tidigare, så jag känner till. Nej, men då har ni ju ett förslag. Vi vidhåller det förslag som har skickats ut i den dokumentation som tillställs aktieägarna inför detta möte. Ja. Och det är ett beslut. Sen går vi vidare till punkt nummer 13 och där står det beslut om ändring av bolagsordningen. Ursäkta. Ja. Ja, förlåt. Punkt 11. Det är luften som börjar ta slut. Vi ska välja revisor, eller revisionsbyrå också. Och hur ser förslag? Presentera mig. Varsågod. Jag heter Helena Arvidsson Elgne. Jag är auktoriserad revisor och jag kommer från revisionsföretaget MG. Där jag också är delägare sedan ett antal år tillbaka. Jag jobbar med noterade bolag som är i noteringsprocesser. Internt hos oss så jobbar jag med riskfrågor. Jag hjälper kollegor med riktigt kluriga revisionsuppdrag. Jag har kollegor i Finland som kommer att hjälpa mig med gruvverksamhet som är extremt experience i det. Jag är också vice ordförande i FAR, vår branschorganisation. Ja, jag har bevittnat den här stämman. Jag går in med öppna ögon och jag hoppas att vi har en lite bättre struktur på plats till nästa år. Och vilken byrå kom du ifrån nu? KPMG. KPMG. Kan stämman då välja KPMG till revisor? Ja. Ordförande. Ja. Nu skulle jag välja styrelseordförande. Ja. 100 punkter. Just det. Den står det i den här? Ja. Okej. Då är förslaget, då ber jag om ursäkt, man kan göra det efterhand. Då är förslaget att jag väljs till styrelseordförande. Jag inser då naturligtvis, jag kanske ska berätta lite mer om mig själv förutom att jag är advokat. Jag är advokat och sysslar mest med tvistelösning och problem, förhandlingar, skatteprocesser. Jag driver numera egen advokatfirma med anställda. Jag var tidigare styrelseordförande i 5 år på en advokatfirma som heter Fylga som är ganska stor. Jag är också reservofficer i armén. Jag har graden major. Jag har legal advisor i Försvarsmakten. Och privat och så har jag 2 småbarn precis som Anneli. 10 och 12 år gamla. Jag är intresserad av båtar. Jag är intresserad av
samhälle, jag är intresserad av bolagsfrågor. Det är lite kort om mig. Är det någon som har några frågor? Numera gruvdrift. Ja, numera gruvdrift. Det blir bra grejer. Och förslaget är att jag väljs till ordförande helt enkelt. Kan stämman välja mig till ordförande? Ja, du hade frågor men... Ja, förlåt, jag såg inte det. Nej, alltså vi hade ju trott här att det skulle vara en stort sett helt ny styrelse som väljdes idag. Och det normala då, om man ställer frågan, vad har ni för, gör en avsiktsförklaring, vad ska ni syssla med? Liksom, vad är ni? Varför tror ni att ni ska göra någonting bra för det här bolaget? Du är den enda som nyväljs. Och du frågades, tror vi, en gång att sitta i en styrelse som skulle vara helt annorlunda än den styrelse som nu är vald faktiskt idag. Ur den aspekten, när du tog det här, liksom, du gjorde dig själv valbar, vad var själva intentionen då? Vad fick du för signaler från aktieägaren som ville välja dig? Vad var på er agenda? Varför ville de ha just dig som ordförande för sitt bolag? Det vore väldigt intressant att höra. Förmodligen för att jag är ganska bra på att lösa konflikter. Kort och gott, så är det. Och du skulle sitta i en styrelse, då var det tänkt med andra advokater, en ekonom och Pranay Panda. Det var så att säga ursprungligen. Så ni skulle, det känns som att fick ni liksom uppdraget att ni skulle sitta under en väldigt lång period eller bara under en transportperiod ni skulle sitta? Hade ni några sådana diskussioner? Vi hade inga sådana diskussioner. Men ni skulle ratta det här gruvbolaget med egentligen en person, Pranay Panda, som var huvudägare och också, eller storägare och också kunnig inom branschen. Och ni andra hade egentligen, enligt på pappret i alla fall, inte någon erfarenhet av den här branschen alls. Det är helt riktigt. Pranay kommer att berätta här om visionerna för bolaget. Jag tillför andra kompetenser än just gruvdrift. Så är det. Men Pranay kommer säkert att berätta mer om. Vad är det för krångligt här nu vad gäller juridiken, förutom du säger att det är konfliktlösning framförallt, inte så mycket att du är jurist? Jo, alltså konfliktlösning idag är ett riktigt sätt att man hamnar i domstol, och det är där jag ofta är. Okay. Och företräder en part i domstol. Och då har man en tvist. Och då är det naturligtvis väldigt mycket juridik. Sen är det naturligtvis så här idag, nästan alla tvister, kommersiella tvister, de förliks idag. Närmare 97% av alla tvistemål förliks. Och de förliks typiskt sett för dagen för huvudförhandling när domstolen ska bedöma tvisten. Och det föregås av förlikningsförhandlingar som man kan pågå under mycket lång tid och som når sitt crescendo samtidigt när målet ska avgöras. Men att vara jurist handlar också idag, eller speciellt advokat, om att lösa konflikter, få människor att hitta varandra, hitta mellanvägar. Ibland säger man några lösningar där alla är lika missnöjda. Ibland har man lösningar där alla är lika nöjda. Man lyssnar, man hittar någonting och jobbar för det. Men är det några specifika tvister som du ser ligger direkt på bordet här när du så att säga fattar klubban, eller om du blir vald nu som styrelse? Nej, jag måste helt enkelt sätta mig in mer i bolaget. Det är ingenting som är föraviserat från ägarhåll? Tack. Fler frågor? Kan stämman välja mig till ordförande för Nordic Mines? Ja. Då kommer vi till punkten nummer 13. Och det är beslut om ändring av bolagsordningen, minskning av bolagets aktiekapital. Ja. Och det tog du också. Varsågod, Kalle. Ja. Medan de grejer det, för jag ställer frågan, har du någon erfarenhet av den typen av affärer som föreslås den 25 juli? Ja. Tack.
So we are on agenda 14 and 15, and I would like to take that up because I guess that is something to do with how do we go ahead in terms of financing this company. Yeah, and I will give a small presentation so that we know exactly where we are headed towards, and then all of us can take a decision one way or the other. You see, we were all set for rights, okay? And I take this as a legitimate forum to clarify myself, because all of us have been, okay, through a lot of social media interaction, so as to say, and there have been lots of very healthy debate in terms of, which is a better option and what have you. Right now we've got two options with us. They are legal and official options. One is Fire Steel Resources, and the second, of course, is rights. And when the Fire Steel option came up, I should leave no leaf unturned to say that I was against it, all right? And I was against it for very fundamental reasons, and those were to do with, in a way, I thought that was the solution was, or the investment structure was, in a way, discounting the valuation of Nordic Mines as a company, and thereby the shareholder value, very drastically. Okay, to cut the long chase short, I did not know how to go about this because I was out of the board, and the only way I could do it, I was honestly, very humbly speaking, I was not too confident that I have the highest number of shares. Okay, so I didn't want to take a chance, and thus I started getting in touch with the shareholders on cold calls and stuff like that, and that's how I met most of you all. When I figured out that the sentiments, and I say sentiments because most of the shareholders actually did not know why they were opposing FDR. Okay, so but there was a huge amount of emotional sentiment against it, and the fundamental logic and the rationale behind that was pretty okay. I mean, that was something which I think any common sense head can get as to what's wrong with the FDR deal in terms of the structure and what have you. But more importantly, as the largest shareholder, I have the dilemma of being an ethical shareholder in the first case, okay? Because the responsibility of an ethical shareholder is to make the market for all the shareholders, okay? And that was an important objective in my head, all right? And thus I started interacting with a lot of shareholders, and I figured out that there is a common meeting ground in terms of opposing FDR. And when that happened, I believe quite a lot of, at least Vinod Sethi and Saradi Rajan, and even FDR, I believe, got it that it is no use to do an AGM or an EGM at that point in time to get the shareholder approval. And that was the reason why the announcement on rights was made, okay? And when the announcement of rights was made, it was made with the intention that FDR is no longer there as an option, okay? Of course, that's another thing altogether that I was not prepared for the board of director leaving and things like that, and I reacted by putting up 7 board members, and then NASDAQ intervened with this with the section 2.8, which has come as a complete surprise to all of us. Okay, we never expected that. I don't think so. Any of the board members expected that. Even I expected that, for matter of fact. So what is section 2. What is this section 2.8? Because
that intrigued me. I wanted to really get into the skin of what 2.8 means. I was also logically trying to debate as to why would NASDAQ not allow, in a way, shareholders to subscribe for their rights? Because in simple words, 2.8 says that, guys, if you are not compliant, if you don't give continuity, in a way, we want to delist you. It's a very sweet way of saying that, you have to relist yourself. It's the same as, you have to get delisted, and then we examine you again whether you want to get relisted or not. And as a shareholder, I think that is something which I was completely against, because share is a currency, all right? And if you delist my currency, okay, then it is, in a sense, what you're doing is you're disturbing my asset base. You're disturbing the asset base of an average shareholder, right? So I was typically against the fact that Section 2.8 should not be levied. It should not be forced upon the shareholders. And NASDAQ is a huge market maker. I mean, it's a legal market maker, okay? And NASDAQ knew that we were doing rights. Everything was there in front of NASDAQ to see, right? Why did NASDAQ react this way was not known to me. But having said this, when I started digging deeper into Section 2.8, I think that the Swedish system works. It really works. I really appreciate that they've done that. Because 2.8 says, in very simple words, okay, without really confusing or getting into too many rigorous details, it essentially says that we are not, as market makers, we are really not bothered about whether you do rights or whether you do FTR. Okay, that's your business. That's the business between the board and the shareholders. What we are bothered about is whether you're doing it in a compliant way. Okay, and what does that actually mean? If you and I had the I was fortunate to have Torbjörn Wigden as the company secretary, and he was diligent enough because I, as a shareholder, could not get in touch with NASDAQ. NASDAQ could only speak to either the management or the board. So Torbjörn and Hans were in touch with NASDAQ, and Torbjörn particularly, and he got this feedback from NASDAQ, said that the Section 2.8 actually has come into play, not on a decision making that has been over a day or two. It has really lingered on for a pretty long time. Okay, it's not a decision that has been made in a jiffy. Okay, it's before Section 2.8, there's a Section 2 which says that you are under observation status. So this company, okay, is under observation status. All right, that is the most important thing to consider, right? So when you are in the observation status, common sense says that once you've been given that warning, okay, you need to take every single step in terms of improving your status to kill the observation. And what we did in the journey was we screwed ourselves even more, okay? And I'm just kind of, getting down to the simplicity of it. And NASDAQ said, okay, rights issue announced, cancelled, EGM announced, cancelled, observation status, board leaving. This entire mess that was created, NASDAQ thought it was a joke. Okay, and that is why, okay, it said that, guys, get your act together. Okay, we need to have, the way I see it, it is basically saying that we want to see shareholder alignment with the board. Okay, and with this FTR thing that happened, I believe that there was a complete misalignment that happened between the board and the shareholder groups. All right, that is what I see fundamentally. Okay, and what NASDAQ said that, I'll take a step back. Okay, I'm giving you this time. Get your act together. Okay, otherwise we will delist. Okay, so and this clause wouldn't have come if we were not
under observation status. Okay, so that is the problem that I had, and at that point in time, we were already deep into planning for rights. Okay, and I had to take a call, because I had to take an ethical call, because if I do rights, then the promise that I'm giving the shareholders is that subscribe for rights and subscribe for your shares, which can get delisted. Okay, and I in person, okay, could not take a decision ethically for 15,000 shareholders. Okay, so I took a step back and I said that, okay, I'm not doing rights. That's the first step that I took. I said that I'm not doing rights. Okay, if the option is between FTR and bankruptcy, okay, then I will choose for FTR. Because in a way what NASDAQ was saying is that if you do rights, annually we subscribe for the shares and then annually shares are delisted. Okay, and that was in a way not acceptable to me from a business logic perspective. So I went to Bombay for the first time after having fought with FTR rigorously for a month out of no choice. Out of absolutely no choice. And I was sitting with Michael Heffert and... hey, please, can you go up there? I'm trying to listen. This is important. And Basil Botha. Both of these guys are promoters of FTR, and we met up at the offices of Vinod Sethi in Bombay. And a joint venture MOU was placed on the table, which I couldn't care to even read for a second. Okay, because I had already made up my mind that this is actually a better case than bankruptcy or delisting. All right. Okay. So and that's it. Okay. And I did a moral job in terms of negotiating, because when we had won the rights option, when we won it, okay, I think the deal was closed. I mean, FTR had already gone. So I got this accidental email from FTR saying that, hey, Pranay, can we join hands back again? Because, you know, I can do a 51-49 instead of a 60-40. Okay. And the next day, Section 2.8 came in, and I said, okay, fine. So 51-49 is better than 60-40. So at least as a shareholder, by putting up a counter option on rights, I've negotiated the deal from 60 to 51. Okay, and that is, you know, better for all the shareholders. So that was Bombay, and that was as recent as about a couple of weeks to 3 weeks back. Then, interestingly, Tourbillon was in touch with NASDAQ, and NASDAQ said, listen guys, FTR also is non-compliant with Section 2.8. Okay, and that was news to me, because I was thinking that, listen, you know, why are you against rights? Okay, I mean, why do you want to take away the legitimate right of a shareholder not to subscribe for the rights, of to subscribe for the rights and delist it, right? Okay, here they said that if you are 51-49 in favor of FTR, you are non-compliant as per Section 2.8 because the mother company, which is Nomi Abe, okay, has only 49%, as a result of which it does not control the so-called subsidiary. Today, it is as per parent subsidiary laws. You have the mother company, which is which we have marked now as a 100% subsidiary of the mother company. When you have 49%, according to NASDAQ rule book, you lose that subsidiary status. Because you lose that control status, the functioning of the holding company as per NASDAQ rule book changes. And thus, Section 2.8 again triggers. So what NASDAQ said is, if you want FTR to come in, then the only way you can do it for not avoiding Section 2.8 is that you have to have 51-49 in your favor. So we were back on the negotiating table as recent as last Saturday, Sunday. And the negotiation was happening on the phone, and we concluded that, yes, so this is the only way, Mr. FTR, you can come in. It is 51-49, okay? And honestly speaking, I
a very clear impression, okay, an extremely clear impression that the chairman was very, very clearly biased against FDR. That was I can put my neck on the chopping block to say that there is a bias towards FDR, okay, from at least Vinod Sethi's end. I cannot speak for anybody else, all right? And the bias was so strong, okay, that there was this feeling of bankruptcy that was given. I was saying that the company is not bankrupt. I have a financial solution. FDR has a financial solution. So why do you talk about bankruptcy in the first case, right? So there was this negotiation that, hey, you have only two options. Either you have bankruptcy or you have FDR. I said, no, we have rights. Okay, thus I used the muscle power of rights to negotiate a deal which was 51-49 in our favor. That was as recent as Monday. Okay, and I believe that 51-49, if that were to be the case, could have given us a solution for Section 2.8 because NASDAQ were okay with it. But Monday, FDR backtracked back, saying that we are not 51-49. We are, that is, you are not 51-49, we are 51-49, take it or leave it. And that is where we stand today. Okay, so it is 51-49 in favor of FDR, and we are non-compliant with NASDAQ as far as the deal structure is concerned. Okay, and I do not know whether we are compliant with NASDAQ post this AGM or not. The last communication the NASDAQ made to us as shareholders, okay, which was informed to me, was that they will take a call on Section 2.8 post this annual general meeting. So this is a very important forum, okay, based on which NASDAQ will take a call on whether we are compliant with Section 2.8 or not. Okay, and that is the reason today, as I see, okay, as I think I was talking to you, what are the options in front of me as the biggest shareholder? Okay, this presentation basically deals with how to solve that problem, and if at all we all agree to that, then of course the agendas can be voted for or not voted for as the case is. Yeah, yeah. Yeah. So, do we not go ahead? Yeah. So, what are the key challenges and risks? To start off, okay, I won't really kind of take too much of time of yours on this, but just to kind of give you a very brief snapshot, okay, and I'm so really grateful for all the board members who have been present today, because hadn't it for them, we would have been talking over here. I mean, it is ridiculous that I don't have Vinod Sethi, who is also a friend and who is also somebody whom I know. I think as a chairman, ethically, whether he wanted to resign or not resign, he should have been there today. I think Saradi Rajesh should have been morally responsible to be present over here and do at least the basics. But hadn't it, so I really appreciate that you guys have come, okay, and at least supported us in terms of how to save this company in a constructive way. So what are the risks that we have, okay? You see, Nordic Mines, let's face it, you know, there are lots of questions coming in, when do we produce gold and when do we not produce gold, but guys, it's you know, for me, it's a pretty mundane and a very irrelevant question as to when Nordic Mines will produce gold. I mean, Nordic Mines is an extremely challenging business problem. I mean, let's not kid around. 6 years. This is not the first time this AGM is being conducted in a disturbed fashion. I believe Krista Sedamam has been a board member for donkey's years in Nordic Mines. Nordic Mines problem started way back in 2011. Nordic Mines has seen 3 board changes and 3 management changes. Okay, so what is the new thing that we are talking over here? Okay, for all it takes, we are basically revisiting the same situation. There's nothing. It's old wine in new bottles, so as to say. So it is an extremely challenging business problem. Okay, so let's not kid around, right? Number one. Number two,
there has been inefficient capital management historically, which has led to complex legacy mining issues. Why do I say that? You know, we're basically debating with some $5 million, $6 million, $13 million, but guys, Nordic Mines had, I mean, to date, at least in last year, the total equity plus debt capital invested in Nordic Mines is 440 million euros. Okay? 6 years, Nordic Mines has spent 440 million euros, 380 million euros in equity and 60 million euros in debt. Okay? So even after spending 440 million euros, okay, we have reached a situation where we don't know how to produce gold. Okay, that is the one line gravity of the problem that we are facing as investors. All right? Okay, so what can $13 million do? And what can 24 do when 440 did not do the job? All right? Okay. So this is a capital guzzling intensive. It's a capital intensive business, but it's also capital guzzling. You know what does that mean? It means when we acquired this asset November 13, 2015, the first question that we were very clear about to ask Saradi Rajan, okay, because is how much would it take to survive? Forget produce gold. How much would it take to care and maintain the mine? And how much money do we have? So we had paid 5 million euros. We had picked up 61.5%. All right, and we had around about 3.5 million euros, which was left from the last rights issue. Ironically, we got the asset because the rights issue failed. So the failed rights issue bought in 3.5 million euros. We paid 5 million. We got the asset, and we have 3.5 million euros of cash. So we needed to figure out what can we do with 3.5 million euros. As typical investors and typical stingy investors, okay, I would like to say the way we were analyzing this asset is that if I have 3.5 million euros, what can I do to make a 10 multiple of it? That is, do I have a strategy which can make 35 million euros out of 3.5 in market cap? Okay, so and the first answer to the question lay in the fact as to how much do we need to survive. The cost that we got was that you would possibly require 300,000 to 400,000 euros or dollars, something like that, for a year to do care and maintenance. But that was not to be the case. This is not to be the case, as in how the months passed by, right? At least I figured out that it is around about $200,000 to $300,000 a month. So here was a figure that was, hey, $300,000, $400,000 is great. We can survive. If $400,000 is what you require to survive for 1 year, and you have 3.5 million euros, so you can multiply that. You basically can survive for 3 years. And 3 years, the gold prices will go up. We can survive. Some strategy will come up. We can do some number. Okay. That was not to be the case because we were guzzling capital at the rate of $200,000 to $300,000 per month. Okay, which would mean that where we are today, okay, Nasdaq should have done that 6 months back. Okay, any Tom, Dick and Harry can understand after seeing the quarterly report 6 months back that we are approaching that stage where we will be essentially not liquid enough. Okay, so the challenge today, okay, is not funding. The challenge is, do you have a strategy or not? Because if you don't have a strategy, you can put 440 million euros and still fail. Okay, so the idea is that the catch-22 question that you would want to ask is that why did we invest? Why did I invest? All right, because somewhere down the line, I just thought that 5 million euros is a complete joke. Okay, to acquire 61.5% of 5 million euros of an asset which has already spent 440 million euros and has a market cap
at one point in time, the peak market cap of $600 million. Okay, I thought that 5 million euros is a steal. Okay, is a complete steal. Okay, and that's how I entered this asset. Okay, 5 million euros for 61.5% is a great investment deal. And why am I opposing FTR today? Because my investment instincts say that is FTR trying to do the same with me as what I did with Nordic Mines a year back. Okay, so it is me, my investment spirit, that is fighting against FTR, saying that no, this is what I want to do. I've taken it at 61.5%. I will take it wherever I want to. I don't want to give you my shares because at the end of the day, why did we reach this stage? We reached this stage because I believe personally that we still don't have a strategy. And that is why I say that is it today a mining-centric problem or a business-centric problem? Okay, when I was in the board, and I deeply respect all the board members, I think that I was analyzing this asset from the perspective of saying that, I don't think this is a mining problem. Okay, I think that this is more of a business problem. Okay, and I think that for 6 years, okay, a lot of miners have come and gone. A lot of miners have thought about how to attack this case from a mining perspective, okay? But from a mining perspective, okay, you can as well as reach an incremental improvement in head grades, incremental improvement in basically figuring out how to make a processing plant efficient. But can that decrease your cash costs to an extent where you have sustainable cash flows, A, and B, given the gold prices where it is today, okay, you have enough safety margins to go for production. Simplistically speaking, today the gold prices are at $1,250 an ounce, right? Okay, we have a cash cost of roughly around about $1,000, $900 to $1,000. At $250 safety margin, nobody will fund us. Because anybody who fund an equity funder or a risk funder or a debt funder will say that that's too less a safety margin. In the gold mining industry, the benchmarks are 50%. The safety margin should be 50%. So the mean reversal should be 50%. So if suppose we are at $1,250 an ounce gold price, your cash cost should be around about $700 an ounce for this asset to go into production in a sustainable way. So either I bet on the fact that the gold prices goes to us $1,500 or $1,600 for this mine to become economical, or I bet on the fact whether do I have a strategy, okay, when I can bring the cash cost to $750. As an investor, as Warren Buffett says, he doesn't invest in mining, he doesn't invest in gold, okay? And the reason for that is because it is commodity price, okay? You can't control commodity prices, right? So it is not there in your hands. What I can control is costs, all right? So for me, it was rather important to figure out if I can control costs and get the prices to $750. And if that is the case, then this mine is a real issue, it's a real opportunity. So is the core leadership aligned to the real problem definition, or are we just asking the wrong questions? Okay, so that's the reason I started off. If shareholders say, when do you want to produce gold? That's a wrong question according to me. So I think that, in my view, I think the real problem definition lies somewhere else. It is not to figure out how do you increase head grades, what do you do with the smelting plant. I think that is gone. I think done and over with. I don't think so. If that is the alignment that the core leadership has, I would sell my shares, honestly. All right. So there is a paradigm shift in approach required in the absence of gold price support, supporting pure mining model. But it means that you need to think differently. Need to think not out of the box for the sake of it, but indeed you need to think out of the box. If the gold prices are not supporting you today, all right?
it is not an ordinary problem where most investors will shy away from. Most of the investors will never invest in this asset. Let's face it. And that's the reason why, every single problem cannot be put on Saudi Rajan's head. He tried his level best to get funding, and FTR was a result of many failed efforts. So it is not an easy asset to fund. And many private equity investors, institutional investors, or for the matter of fact, high net worth investors, have better options to invest in better mines. I mean, I would rather be more interested in investing in Mandalay resources rather than Nordic Mines. Okay, so here is a question of, most of the investors think that this is not a risk appetite that they want to take. So it is a difficult mine to even get money for, okay, at this point in time. So the stage that I'm speaking from, I think it's an exponential money multiple opportunity if turned around. Such cases, the money multiple of opportunities is not 2x or 3x. This is like a 10x, 15x kind of money multiple opportunity. If I see that, if I turn it around, I think the intrinsic valuation is to about 3 SEK. Okay, today we are at 0.28, but the distance between 0.28 and 3 is so huge, but the opportunity is over there. Okay, so it is the alpha potential is very, very large. The alpha means this is an asset which can beat market returns. In a way, if you were to invest in Barrick Gold, okay, you would get probably a 20% or a 25% or possibly 100% returns. Okay, but if you invest in Nordic Mines and the Nordic Mines is indeed turned around, then it is like a 300%, 400%. That kind of potential this asset has. Okay, and that's the reason why I call this as a non-linear investment opportunity. Fair enough. So what are the problems that we have under section 2.8? There is an observation status which says NOMI is under observation status in the last 9 months. There has to be a big leap and faith on risk required. Okay, and it is not a question about bringing $6 million from rights or FTR bringing $30 million. Okay, I think it is you need to get one-time sustainable funding. Okay, big funding one time. Okay, and take a risk and see where it goes. Right. So there needs to be a big leap of faith on risk required. Non-compliance today, lack of an investable. So we don't. I think we don't have an investable business model. Okay, we don't have one, and a lack of which has resulted in failure in fundraising. Right. And the failure on fundraising has resulted in deprioritizing compliance. What does that mean? See, when you have a liquidity crunch, when you have to live every day, okay, it is very easy asking questions. Why didn't you do this and why did you do that? Why did the board do this? But I have been in the board, okay, and I have been out of the board, and I can tell you one that when you have a liquidity crunch, then compliance takes a backseat because you need to survive every day. It's a practical problem that you face, all right? And it is an issue, okay, of not having a business model. So non-compliance led to chaotic decision making and incommunication. When compliance was disturbed, okay, you had decision making paralysis, okay, and then there was incommunication between the shareholders and the board. That is what the process was, and thus there was a board shareholder misalignment, okay, and I believe that. Today, I think that the FTR deal is more on the agency front, wherein the agency costs are pretty high. There needs to be one strategy, one direction, and that strategy and direction needs to be delivered, you need to be accountable, and there needs to be proper guidance given to the shareholders on that. If you don't do this, the risks are bankruptcy, indeed, delisting of currency, and value destruction. Okay. Stated position of Lao Tzu. I think this is important for us to get into. Lao Tzu has, on 5149 FTR joint venture, has not signed the voting agreement as yet. Okay. We are awaiting, and I'm awaiting legally certified approval from NOMI legal advisors.
on the JV agreement to be submitted for enabling decision on voting agreement. I've written an email to the board that the agreement that has come in is a pretty lousy agreement. It is not an agreement which at least I would put my name on to. Not to say that the FTR has got anything to do with investment, but the documentation part of it is not very serious. It has a lot of risks in it. Conditions for signing the voting agreement. This has already been communicated to the chairman and FTR, okay, transparently. If merger with NOMI is the legal intent to be voted for in the AGM, is this announcement out? The first one? Yes. Yes. This one? All right. Yeah. Okay. There is an announcement, but there is a problem with it because it's not correct. But I guess you will. Yeah, fine. Change So my condition was that if the merger with NOMI is the legal intent to be voted for at the AGM on the 25th, that's condition number 1. Condition number 2 is if NOMI is delisted in NASDAQ, okay, because of section 2.8, all right, then a clear IPO legal intent, okay, in either Bombay Stock Exchange or NASDAQ Dubai, also an item to be voted for at the AGM. If FTR closes the deal on 25th of July 2017, the commitment of $12 million, considering $1 million is already invested, okay, so $1 million is already invested by FTR, right? So that basically gives you a residual of $12 million.